Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Vi är redo, varsågod. Ja, jag tänkte börja med att fråga så här. Är någonting du vill ändra eller förtydliga i det här som du nu har sett? Är det någonting du har funderat på som du tror kanske blev fel i förhöret? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det. Du tror inte det? Nej. Inte som du kommer ihåg i alla fall? Nej. Okej. Och sen så undrar jag, du pratade ju i förhöret om spark. Mm. När du talar om den här sparken, från vilken vinkel såg du den? Alltså såg du att det träffade också? Eller är det så att du stod på skymd på något sätt? Nej, jag såg ju när jag fick sparken. Ja. Okej. Och när du säger spark då, du pratar du om att foten har träffat eller är det någon annan del av benet som har träffat? Knät. Knät. Ja. Det är knät. Hela tiden knät, okej. Och sen så det här med polis. För att förtydliga det. Det första gången du hör att de är poliser, säger det. När är det? Så de skriker det. Nej, vad heter det? Precis innan de sparkar. Okej. Ja, de visar inte bricka eller något sånt. Nej. Och precis innan, kan du prata om hur lång tid, alltså innan de sparkar, hinner ni reagera? Nej. Det är inte så. Nej. Utan den kommer direkt på. Ja. Okej. Okay. Och hur har du mått efter händelsen, om du vill berätta någonting mer sådär efter? Jag var lite ledsen och ja. Lite, jag vet inte. Chockad. Okej. Okay. Och sen då, dagarna efter, har du kunnat göra vad du brukar göra? Finns det någonting med fotboll här som du hade? Nej, jag kunde inte spela min fotbollsmatch. Okej. Okay. Och det var på? Det var på lördagen. På lördagen efter. Mm. Någonting mer du vill tillägga? Nej. Nej. Jag har inga fler frågor då. Tack. Hade målsägande beträdet någon fråga? Ja, tack. Varsågod. Ja, Theo, du berättade ju att Munir berättade för dig att han fick ta av sig alla sina kläder. Ja. Berättade han om han fick göra någonting mer för ja, dig? Ja, han fick sära sina skinkor och lyfta på sin pung och så. Okej, och när berättade han det för dig? När han ringde mig. Okej, och när var det han ringde dig? När jag kom hem. Han hade duschat och så. Okej. Och när du får det här knät i magen, hur reagerar du med din kropp? Jag får ju ont. Här. Du kryper ihop lite, ja. Om jag förstår det rätt. Jag ramlar så jag vet inte. Och så berättar du lite här på fråga att du har känt dig ledsen och orolig och chockad efteråt. Ja. Påverkade det dig på något annat sätt? Ja. Jag gick inte till stan lika ofta. Ja. Och hur lång tid var det som du inte gick till stan? Jag gick knappt hela sommaren. Efter. Okay. Och hur länge skulle du säga att det kändes som jobbigast med det psykiska måendet? Typ 2 veckor. Tack, inga fler frågor. Tack. Så Theodor, ska du få fråga från försvarsadvokaterna också? Varsågod. Jag ska egentligen ha lyssnat så noga på det, men jag ska fråga en sak. Du fick ju beskriva hur det gick till. När du fick det här knät som träffade i magen. Då är polismannen framför dig eller bakom dig? Framför mig. Så du springer emot honom? Ja. Okej. Okay. Och då tar han tag i det, säger du, med ena handen? Ena handen, ja. Ja. Och sen trycker han dig framåt eller vad gör han? Jag kommer inte ihåg. Jag bara ihåg att jag fick en spark. Berätt, du såg det ju själv alldeles nyss. När du skulle visa det där så uppfattar jag att när knät träffar din mage, är du framåtböjd då? Jag tyckte du visade så. Ja, lite framåt. Okej. Okay. Och vem har gjort att du kommer framåt? Jag var så, va? Eller? Jag frågar dig. Var du böjd eller är det polismannen som har orsakat att du blev böjd? Jag var böjd. Du var böjd. Och när du säger att han då... Det är lite svårt att begripa, för jag uppfattade det som att poliserna kom bakom dig.
Nej, framifrån. Kommer framifrån, du möter dem. En kom framifrån. Okej, och vem var det? Där jag fick sparken. Okej, så du, han kommer framifrån dig, han tar tag i din arm. Ja. Och sen, vad som får dig att bli böjare framåt, det vet du inte. Nej. Och sen känner du knät i magen. Ja. Okay. Det innebär att vad han gör med sitt knä, ser du det? Jag får spark. Ja, jag förstår att du begriper att knät träffar dig i magen. Men ser du vad som liksom hur situationen är, vad han gör med sitt knä? Ser du det? Att han knäar mig? Ja, ser du det? Ja. Att han gör det, lyfter upp sitt ben? Jag ser att han knäar mig. Genom att? Jag ser. Har han sitt ben i luften eller har han sitt ben i marken? Sitt ben i luften. Han har sitt ben i luften? Ja. Och när det har träffat din mage, vad händer då? Sådär. Okej, och vad gör han då? För då böjer du dig mot honom, eller vad händer? Då böjer jag mig ner så här. Okej, och vad är han då? Jag vet inte, jag kollar ner så. Okej. Och vad han är vet du inte? Nej, framför mig. Han är fortfarande framför dig? Ja, tror jag. Sen går han till mig ner. Lämnar han dig bara där då, eller? Nej, men sen har jag en annan på mig. Okej, och var kommer han ifrån? Bakifrån. Han kommer bakifrån. Så i det något skede så har du en polis framför dig och en bakom. Ja. Och direkt när det här har hänt så lämnar han dig gå mot. Ja. Är det något du ser? Det är ju så att ibland i förhören så har du använt, och det har ni väl båda gjort, uttrycken vi och så. Ser du vad som sker med dina kamrater? Nej, jag ser lite, bara lite snabbt, men jag ser inte allt. Liksom. Okej. Okay. När du berättar om vad som har hänt med andra, så är det egentligen kanske vad ni har pratat om i efterhand? Nej, inte helt. Nej. Jag ser ju att han går därifrån. Ja, okej. Okay. Det förstår jag. Men vad som händer med dina kamrater under det här skeendet, ser du det eller är det sånt som du har hört? Båda. Båda. Ja. Då är jag nöjd så, tack. Tack. Åklagaren, inget ytterligare? Jag tänkte bara båda. Du har ju beskrivit det förhöret här när du inledningsvis vad du ser för någonting. Mm. Men sen står ni skymda från varandra. Ja. Ja, nej. Nej, nöjd. Mm. Så. Då är det dags för dig. Ska vi se om du får en mikrofon lite närmare dig. Samma sak här. Åklagaren frågar till Munir. Varsågod. Ja, första gången du hör att de är poliser vill jag veta. Kan du berätta om det? Jag hörde de sa poliser. Det var när vi hade lagit på marken och liksom... att de var poliser. Okej, okay. Det var då. Det var då, ja, exakt. För vet du, när de kom fram till oss, det var ju massa skrikande, liksom, att de skrek på oss som hela tiden. Så man hör ju knappast någonting, men när vi låg på marken så skrek de fortfarande. Men det var då vi hörde när de sa vi är poliser. Liksom. Ja. Och innan dess, vad skrek de innan? Innan det så skrek de stå still, vet du, och sen, ja, det enda de skrek stå still och gör inga motstånd och sånt där. Och då liksom den här polisen som kommer bakom Theo. Mm. På vilket avstånd var han då? Han var bakom oss tydligen hela tiden, så som han berättade för oss. Men när han hade blivit nersparkad, och då ser jag liksom att han kom från andra hörnet där borta. Liksom, det är ju liksom gata in. Så han var inte framme vid Theo? Nej. Han var ju liksom ganska långt bit ifrån Theo. Ja. Och sen då han kom bakifrån till Theo. Så när han låg på marken. Mm. Så kom han och tog över Theo, och då alla andra tre tog över mig och Kenny liksom. Ja. Och sen som tog över honom som kom bakifrån och tog honom åt sidan. Och jag tänker på den här sparken. Du säger spark. Kan du beskriva noggrant vad det var för typ av spark? Alltså vad jag minns så såg jag att han liksom, för att han blev puttad bak och sen fick han spark i magen. Och spark? Exakt. Vilken del? Jag tyckte jag såg ben. Som han fick spark i, rakt här i magen. Och jag tyckte vad jag såg. Mm. Så hamnade han, och sen han backade typ 2-3 steg liksom bakåt. Och sen hamnade han på rumpan liksom. Rakt på rumpan. Och så kom den andra polisen och, som var Adolfsson. Som kom springande mot Theo. Och då tog han Theo. Mm. Och sen alla tre andra tog tag. Och vad var Kenny när du blev så att säga fick ta av dig kläder? Mm. Vad var Kenny då? Kenny var i
exakt bredvid mig. Alltså vi var... Vi stod bredvid varandra liksom hela tiden. Om man tittar på det här fotot på platsen, är det i själva porten? Som... Ja, exakt. I själva porten vi stod bredvid varandra. Okej. Okay. Det fanns ju en port där borta som där Tio stod, och sen fanns det en port här som jag och Kenny stod bredvid varandra på samma port liksom, framför den porten. Så Tio har inte kunnat se? Men... Nej, för det fanns ju sen, den här porten, den hade ju sån här liten vägg som utdragen liksom så här ut. Och då Tio stod ju där hela tiden. Jag vet inte om han såg någonting, men... Ja. Ja. Men det fanns ju en vägg så här mellan, alltså där dörren som sticker ut. Och hur pass säker är du på att du fått även sära på skinker och lyfta på känslor? Det är jag till 100% säker på, för liksom, Kenny såg ju också det där. Liksom. Kenny stod ju bredvid mig, så han såg ju allting, vad som jag blev tillsagd och vad jag gjorde. Liksom, när jag fick ta med kläder och sånt. Och sen så pratar du om andra personer som har varit på platsen och flina, som du tyckte det. På vilket avstånd såg du de här personerna och var kom de ifrån? Men de kom utifrån där så här gatan, eller kurva som kom. De kom in och sen gick de framför oss. Det var att jag är inte riktigt säker på hur många de var, men jag minns att det var typ 3 eller 4 personer. Jag minns inte hur många var exakt. Men, så de gick ett sällskap förbi? Exakt, de var vänner tror jag. Ja. De gick ju bredvid varandra och sen... Jag hörde inte om de skrattade så här högt, men jag såg ju på deras ansikte för att de flinade åt. Ah. Och sen gick de bara förbi. Hur långt bort var de? Kan du uppskatta meter? Alltså det är trottoaren som de går på, trottoaren, så de är ju liksom exakt där vi är. Okej. Okay. Så de går ju förbi, de går ju framför oss liksom, bakom poliserna liksom. Aha, okej. Okay. Ja, jag tror att jag har ställt alla frågor då. Tack. Någon fråga på målsägandebiträdet? Tack. Moni, var det någon av poliserna som sa att du eller någon annan av er var misstänkt för något brott? Nej, de sa en knappast någonting. Det enda, de kollade igenom oss och sen sa de liksom vad vi gör på det här området. Mm. Och jag sa liksom att jag svarade till dem. Jag bara, jag vet inte vad det är för område vi har gått vilse liksom, för liksom, vi har gått precis som käkat. Okej, så det var ingen som delgav dig misstanke så att det enda de hade kollat klart genom vår kropp och liksom jag har tagit av mig kläder och sånt där. Och då berättade de för oss att... De trodde att vi var några andra ungdomar som hade gjort någonting innan. Okay. Det är när de sa till oss efteråt, när vi var klara och när vi satt i bilen och allt sånt, så berättade de för det där för oss. Och hur har den här händelsen påverkat dig efteråt? Alltså jag har varit liksom ganska... För det har hänt annat också i mitt liv innan, så det blir liksom, allting blir extra mycket. Och då... Så mamma sa till mig och andra sa till mig att jag skulle gå till en kurator, inte kurator vad heter, men som man pratar med och sånt där. Mm. Så jag fick gå och prata med dem i ungefär en månad så där. Gick jag och träffade honom varje vecka, en gång i veckan så träffade jag honom. Mm. Och satt vi och pratade om den här händelsen och försökte få ut det. Så det var typ ungefär en månad eller en och en halv månad och sånt. Mm. Så var jag hos honom och träffade honom. Och under den här månaden, hur mådde du psykiskt då? Nej, det var ju liksom... I första dagarna hade jag bara lite ont i liksom ryggen för efter. Mm. Att de har suttit på... De hade en var på min rygg hela tiden och andra på mitt huvud. Så jag hade lite ont i ryggen. Det var inte så här liksom skador och sådär, men det var bara lite värk. Och sen... Jag tänkte mer känslomässigt. Känslomässigt, det var ju liksom svårigheter med sömn och sånt där. Det var ju liksom mycket att man liksom, när man sitter i rummet ensam så får man upp så här bilder liksom vad som hände och sånt. Så det var typ något sånt. Men det var mest att man mådde dåligt efter att det var det man hade gjort och man trodde inte vad polisen skulle göra så där mot en människa. Så. Mm. Och vad var det som var värst för dig? Värst för mig det var liksom att jag fick ta med kläder och så i mitt teatern helt naken och fick lyfta upp på pungen och sånt där. Och det här som du beskriver, hur du har mått känslomässigt, har det varit under hela den här månaden som du gick och pratade? Ja, det var typ så. Och sen man mådde liksom efter lite bättre, efter varje samtal så tyckte jag det gick bra. Och sen det var därför vi avslutade själva grejen. För han ville fortsätta att träffas och sen när jag sa att jag mår lite bättre nu. Mm. Nu borde jag kunna klara det själv. Okej, och det var efter 1 till 1,5 månad? Exakt, så sa jag till. Tack, inga fler frågor. Tack, och samma sak här, Munir.
försvarsadvokatens tur med frågor till dig. Varsågod. Jag har inga frågor, tack. Nej, så var det ju. Så. Igång i inspelningen. Åklagaren, varsågod. Mm. Först vill jag att du talar om hur länge du har jobbat som polis och så. Liten kort bakgrund på dig. Jag är 57 år, har varit polis i, ja, man kan säga 17 år nu. Var brandman innan. Mm. Och vad har du jobbat med under den här tiden som erfarenhet som polis? Lite kort. Var din... Jag har jobbat sedan 2010, alltså då 12 år. Med spaning och jobba civilklädd. Okej. Yttre tjänst då? Yttre tjänst. Ja. Jag har varit inne och kört lite utredningar ibland och varit tvungen att gå in för sånt. Mm. Har du förundersökningsledarutbildning? Ja. Vilket innebär att du har rätt att själv fatta beslut om kroppsbesiktning och kroppsvisitation och så? Ja, nu, oftast jobbar jag med en gruppchef som är före mig, så att jag, då är det han som står före mig. Mm. Men du har sådan behörighet i grund och botten? Ja. Då vill jag att du berättar om det här tillfället. Först så är jag ledsen att vi är här allihopa. Tråkigt att det hände. Själv har jag inte fått vara i tjänst sedan april, så att jag har också drabbats hårt av det här. Det som händer, som jag uppfattar från början, är ju att det är ett bråk. Flera inblandade på Sveg. Det är vad vi hör över radion. Jag åker med Roger Silvander. Men vi engagerar oss inte i det här ärendet alls. Och vi hör inte mer av det här ärendet än när vår gruppchef på vår interna kanal vill att vi ska komma dit och beordra dit oss för att kontrollera tre killar. Och då är den gruppchefen? Didier Sandström. Så vi åker däråt. Vi får lite positioner var de befinner sig, och vi mentalt förbereder sig också för vad det kan vara för personer. Vi vet ju inte alls vilka det är. Vi jobbar ju med spaning och narkotika, våld och mord, så att vi är ju, alltså det är ju människor som har ett högt våldskapital. Vapen är väldigt vanligt, vi tar väldigt mycket vapen. Så att jag kör bilen, vi åker dit, inget blåljus eller något sånt. Vi får se på de här, vi ser de här tre pojkarna. Jag stannar bilen framför dem. Roger går ut först. Och är några sekunder före mig på plats. Och Roger, så vitt jag vet, så han identifierar sig som polis och visar sin legitimation. Jag kommer dit någon sekund senare och de har redan börjat springa och försöka ta sig därifrån. Så Roger håller på att brottas med allihop på något sätt, och jag hoppar upp på och försöker också få kontroll på de här, så att vi inte, så vi kan kontrollera över deras händer, så inte de tar fram de vapen och att vi blir skadade eller någon annan ska skadas. För vi vet ju inte. Och i och med att de försöker fly från platsen så stiger våran misstanke om att det är personer som har någonting att dölja och kanske vill använda våld för att ta sig ur situationen. Hela situationen, hela tumultet går väldigt fort. Jag pratar om bara ett par sekunder. I situationen så är det två personer, och det är Munir och Theo, som jag någonstans får tag i. Och i den här tumultet, det är ingenting jag märker särskilt, men då får Theo sitt mitt knä på sin kropp i bröstet. Utav någon anledning att jag måste hålla balansen eller måste röra mig eller försöka hålla i dem. För bägge försöker fly från platsen. Det är vad som sker.
att jag, så det finns inget uppsåt, ingen medvetenhet att jag gör det för att skada någon i den här situationen. Däremot finns det en inre rädsla och en respekt för vilka är det vi har att göra med. Vi vet inte hur gamla ni är och så vidare, eller vad ni sysslar med. Det är okända objekt. Henrik Lundström, vi jobbar ju så att vi ska komma, eftersom vi är civila, vi ska komma nära, identifiera oss och göra ett form av överraskningsmoment och försöka förhindra och försvåra för personer som vill fly. Därför så kommer Henrik bakifrån. Jag vill hävda att det har bara tagit 2-3 sekunder så har du fått mitt knä i din bröstkorg. Henrik drar dig åt sidan. Jag tar Munir. Munir har ju berättat hur han blev nedlagd. Jag minns inte exakt hur han kom ner på marken. Och vad han, jag har uppgett i förhör om han ramlade eller jag lägger ner honom. Men han har ju uppgett själv hur han, men ungefär något sånt var det. Och jag heller inget övervåld på det. Men ni är väl den som sticker ut i mitt perspektiv. För han gör väldigt mycket motstånd utifrån sin fysiska status. Han skriker hela tiden. Varför jag måste, och känner att jag måste få kontroll över hans händer. Vad han, för det är han, min misstankenivå stiger ännu mer i och med hans våldsamma motstånd som vi skrev i all den andra. Vad våldsamma motstånd, det är ju. Ja. Att han skriker väldigt, väldigt mycket hela tiden. När, och i det tumultet som blir som min gruppchef Didier Sandström kommer springande dit på något sätt. Och i det som det blir ett tumult, och som har hänt flera gånger tidigare, så jag vill inte gå in på tidigare grejer, men i det här tumultet, Didier kommer, och i det tumultet, i och med att Munir skriker och så vill han hjälpa till att få kontroll, då får jag en skalle som gör ont mig, så han råkar skalla mig då. Det är sånt som händer i tumultet. Munir blir kroppsvisiterad utanpå kläderna när han delvis inte helt färdigt när han ligger på marken. Vi reser honom upp eller han reser sig upp. Jag fortsätter min kroppsvisitation eller skyddsvisitation enligt PL19. Och det hittas inget särskilt i, ja. Men det finns en anledning att anta i med hans beteende och hans kraftiga flyktbeteende, skrik och kämpande mot i våldsamma motståndet att han har någonting att dölja. Varför jag kontrollerar hans kalsonger, och det är bara en kontroll av kalsongerna uppifrån min sikt, uppifrån ner i hans kalsonger. Om jag böjer mig inte för att titta in i någon av kroppens håligheter. Jag gör inte någon kroppsbesiktning. Ber jag honom, vilket jag inte minns, det gör jag säkert, att lyfta på sitt genitalia för att se ner i kalsongerna, för det är ju mörkt som du ser det bara. Han har ingenting att dölja. Jag tittar bakifrån, uppifrån och ner bara. Det är vad jag gör med kroppsvisitation, skyddsvisitation. För att söka efter farliga föremål. Och där, som många känner till också, det är ett vanligt ställe att gömma lagliga och farliga föremål innanför byxorna och i kalsongerna. Den stunden det tar för honom att dra ner byxorna och kalsongerna och jag tittar, det är ett par sekunder.
Det är ingenting annat som händer. Och så vet jag tittar i fuppen så är det ingen annan som har sett att han har haft byxorna ner sig om inte jag minns fel. Det går så fort. På den här platsen är det mörkt. Det är enskild plats. Det är folktumt. Jag ser inte en enda person som passerar. Och situationen går så fort. Jag bestrider verkligen att han har inte tagit av sig någonting och står naken. Det är absolut fel. När jag är klar med den skyddsvisitationen och byxorna uppe på de där sekunderna så har situationen lugnat ner sig. Det är situationen. Tack. Händelsen. Tack. Åklagaren. Jag tänkte fråga, den här informationen du får inledningsvis om vad som pågår, vem ger den? Hör du den på radion eller är det någon kollega som förmedlar? Den första informationen hör jag över orderanropet att det är ett bråk på Sveavägen, men vi är vid Östermalmsområdet så det åker patruller dit från ingripande verksamheten. Så att vi anser inte att vi behövs där. Sen hör inte jag mer om det ärendet. Och sen har vi en intern kanal som prioriterar när vi pratar ihop våran patrullbil och en gruppchef. Den bilen. När du fick den här informationen, fanns det någon uppgift om att någon hade avvikit från platsen eller hur många hade varit? Ingenting som jag tog, nej. I det här på radioanropet. När ni pratade sinsemellan då? När vi pratar sinsemellan då hör ju vi, för de följer de här killarna och får någon form av misstanke. Du får fråga dem varför. De delar på sig och pratar med varandra där en har lämnat deras bil. Och det går också in och prioriterar det vi hör över radio. Nu hänger jag inte med. Vilka är de i det sammanhanget? De Min delar. Gruppchef och hans kollega Henrik. Okej. Okay. De delar på sig så att en går ut ur bilen. Ja, det gör att det stör ut radioverksamheten så vi hör dem. Så jag hör ingenting mer av det orderanropet som ligger ut. Okej. Okay. Ni går över till en talgrupp då? Vi så ligger att det på en talgrupp, det gör vi allt, stort sett alltid. Vad sa du? Vi ligger på en talgrupp men våra radio, vi kan ställa in på scanning så det får in flera kanaler som sänder. Aha. Men det är en prioriteringslista på det. Okej. Okay. Men har du fått någon information från någon kollega mer kring antalet personer eller hur de såg ut? Så nej. Nej, ingenting sånt. Ålder, fanns det någon sån uppgift? Nej. Nej. Vart de försvann eller något sånt där? Eller? Ja, vi hör ju när Henrik och Didier samtalar och blir intresserade av de här pojkarna. Mm. Ända, så vi vet ju lite grann vad de gör tills han Didier beordrar dit oss att hjälpa till för att göra en kontroll över de här. Ja, vad hör ni för någonting när ni... Vad de är. Vad de är? Ja. Alltså det här är ingenting... Det var de som var engagerade i det, men de pratade med varandra och de kanske sprang och det, men det är ingenting jag kan... Det är ingenting jag kan säga att jag vet någonting om. Nej, men har du hört på radion att de har sprungit eller att de har betett sig på något speciellt sätt? Inte särskilt. Att de har väl sprungit, det är väl ungefär det. Okej. Okay. Jag sitter inte och lyssnar konstant på det, för det är deras, de engagerar sig i det ärendet. Mm. Och när blir ni engagerad? På vilket sätt blir du engagerad? Strax efter, via över radion, så beordrar oss att komma dit och hjälpa till. Okej. Okay. Komma dit och hjälpa till. Och kontrollera de här tre killarna. Och när du säger kontrollera, vad innebär det då för dig? Ja... Det har ju varit ett våldsbrott i närheten och vi har ju den rätten att kontrollera folk som råkar vara i närheten. Och vi söker ju, du får ju fråga dem varför han beordrar dit oss, det är väl för att vi ska kontrollera dem. Och det har ju med beteenden, tid, plats, beteenden, varför vi vill kontrollera och sen i samband med brott. Men nu är vi beordrade dit som en hjälppatrull. För att kolla om de har med det här brottet att göra.
Och det är det går ut på, just det här brottet och bråket på Sveavägen. Ja. Och vad är det som gör Prime, att man tror att pojkarna är inblandade i det? Det kan du inte fråga mig om. Fråga andra om. Ingenting om? Nej. Och nu när du ska agera då, vad är det för någonting? För vad jag förstår, vilka är det som är först av er polismän på plats? Vem är det som är först? Det är jag och Roger. Och Roger Silvander kliver ur bilen före mig. Så han är någon sekund och några meter framför mig när jag kommer kliver ur på min sida. Och vad gör Roger i det sammanhanget då? Som jag sa, han identifierar sig som polis. Och då försöker de fly från platsen. Och han försöker hålla tag i tre personer. Ja. Hur identifierar han sig? Vad gör han för att identifiera sig? Han säger att den är polis och visar sin legitimation. Men du får fråga honom. Det är vad jag, det har läst i förhör. Jag ser inte det. Har han visat legitimation också? Står i förhör att han har gjort det, ja. Mm. Till vem? Vet du någonting om det? Nej. Nej. Och vad händer då då? Du ser ju där då. Du är ju med på platsen någon sekund före, säger han, är, och du kommer efter. Ja, de försöker ju springa därifrån. Mm. Dra sig därifrån. Men när du är då några meter ifrån, hör du hur han säger att han är polis eller ser du att han visar bricka? Eller jag ser inte det. Det är mörkt ute och han är före mig. Och det är en mörk plats. Ja. Han tänker på gatubelysning. Och jag säger att jag är polis också. Ja. När gör du det? I samma, när jag är någon meter ifrån dem. Ja. Jag är inte flera meter bakom, utan nu. 2-3 meter kanske. 2-3 meter ifrån? Kanske. Till vem av de här säger du det? Till allihop. Ja, allihop. Står de bredvid varandra då? De är väl med några meters avstånd. Det kan jag inte svara på. Det. Jag kan inte sitta och hitta på. Men det är några meter mellan kanske de totalt sett. Men inte mycket. Man tittar på sidan 251 så är ju foton på platsen. Och den nedre fotot visar ju att det finns en gatulykta där också. Så har du sett någonting av det här med bricka och så? Jag är bakom Roger och ser hans rygg. Jag ser inte att han visar brickan. Nej. Och hör du? Så att du hör att han säger att han är polis. Jag kan inte säga att jag hör det där i det tillfället. Nej. Och sen säger du kontrollera. Vad är det som händer sen då? Vad är det som gör att det här P19 som du skrivs protokoll på? Du beskriver det mer noggrant. Varför? Det gäller dokumentationen och protokollet så får du fråga Roger. Den har han gjort. Mm. Vad det gäller kontrollen så det har, vi har ju ett brott där det finns en anledning då att anta att de här ska vara inblandade. Och det är det som jag... Min gruppchef säger inte det rakt ut, men jag förstår att det är det han vill ifall de har med brottet att göra. Så det är ifall? Om? En kontroll av om de är involverade eller inte. Som jag sa, hela försituationen fram till vi beordrade. Den misstanke eller tankarna har den patrullen Didier och Henrik. Den har de byggt upp varför. Varför den ska kontrolleras. Mm. Men du har ju ändå förstått att de ska kontrolleras. Så då vill jag ju veta vad din uppfattning är när du sen agerar och vad du gör. Jag är medveten om att det har med det bråket som var på Sveavägen. Mm. Och det går ut på att söka efter, vad är syftet med? Syftet är att kontrollera, vad är det för personer, vad gör de där, är de inblandade i det här våldsbrottet som har varit? Det är syftet. Och sen då? Frågar du, ställer de här frågorna, vad får du för svar? Jag hinner inte ställa några frågor förrän tumultet när de flyktsituationen uppstår. Frågorna kommer först efter situationen har lugnat ner sig. Och det här tumultet, kan du beskriva det närmare? Vårt syfte och vår utbildning är ju att försöka få kontroll på personer som är beväpnade eller försöker fly. Att få ner dem på ett säkert sätt, ett befogat sätt, eller få kontroll över den
över de personerna. Ja, och hur gör ni? Hur går tumultet till? Och vi försöker, vi är ju ganska snabbt tre personer som försöker hantera tre personer. Så ni är tre framme först? Roger är fram först. De försöker fly från Roger, och Roger har hävdat, och jag har läst i förhöret, att han hävdar att han hanterar tre personer som försöker fly innan jag kommer någon sekund senare. Och får tag i två personer, Munir och Theodor. Och var tar du tag i dem? På kläderna. Jag kan inte säga exakt var på kläderna. Det är ju... Och var har du Munir respektive Theo någonstans? I förhållande till dig? I hela situationen så vet jag att Kenny som inte är här, han är till vänster. Roger är till vänster om mig. Munir är i mitten. Theo är till höger om mig. Okej. Okay. Du tar tag i dem. Och sen, hur går det här krocken med knät eller som är utan uppsåt? Kan du beskriva det närmare? Hur det går till? Det är svårt att beskriva. Det är en bråkig situation där man måste hålla balansen, försöka få kontroll över två personer som jag upplever då. Någon sekund senare kommer Henke, Henrik, och tar tag i Theodor. Och i den situationen när jag ska hantera Munir och Theodor, då gör jag en rörelse där jag slår mitt ben eller knä i hans kropp, uppenbarligen. Inget uppsåt, inte medvetet, inget planerat eller någonting. Och du kan inte säga exakt hur det går till, vad som händer som gör att det här knät... Är det som... Du såg ju på filmen hur Theodor liksom beskrev hur han... Att du skulle liksom hoppa lite upp och upp med knät. Kan det stämma? Nej, det stämmer inte. Jag... Ja, om han upplever det så gör han det. Men som säger, alla situationerna har ju folk uppgett väldigt olika. Jag uppger min version och det finns inget uppsåt. Men det är också som jag säger, i flera tidigare situationer händer det, och det händer senare i den här situationen också, att någon tumlar in i den andra. Mm. Tumlar in? Det är så du... Ja, jag sa just att min gruppchef skallade mig. Utan misstag, såklart. Och det här är en brottssituation, eller alltså en bråkig situation där vi inte slåss, men vi försöker få kontroll över personerna, och då flyttas armar och ben. Det viftas runt väldigt friskt. Theodor sa ju någonting om att det skreks polis i samband med att han får det här knät i. Att du skulle ha skrikit polis då. Ja, vi har skrikit. Jag skriker nog polis bara för att få dem att förstå att vi är poliser. Mm. Ännu mer. Ännu mer? Ja, ännu mer. Ja, du har skrikit tidigare också, menar du? Ja, det är det första jag gör. Okej. Okay. Och sen då, kan du beskriva mera ingående sen vad som händer när ni delar upp, hur ni ställer upp de här personerna och vad som händer? Det här tumultet med skallningen också, hur det går till, kan du beskriva det kanske? Jag är ovanför Munir på något sätt. Då kommer min gruppchef, i och med att jag antar att det är för att Munir skriker väldigt mycket och försöker kränga med kroppen väldigt mycket, att DDR prioriterar för att hjälpa mig i situationen. Vad skriker han då? Det hör jag inte, jag vet inte, det bara skriks. Jag kan inte tolka vad han säger överhuvudtaget. Det skriks hejvilt, och det skriks och skriks och skriks väldigt länge. Mm. Han säger själv att han skriker, vad händer? Vad har jag gjort eller vad har vi gjort? Det är möjligt. Någonting du känner igen? I stora hela kanske han säger det, ja. Svarar du någonting på det? Ja, jag svarar att han ska hålla käften. Okej. Okay. Och sen då? Ni har honom på marken då på något sätt? Fått ner honom på marken. Hur går det till? Munir har beskrivit hur han känner att han blir nedlagd på ett ganska bra sätt. Jag har uppgett tidigare i första förhöret att jag inte minns om han ramlade eller jag lämnade ner honom. Det är så att domstolen har inte läst vad som är förhör. Nej, det är därför jag säger det. Ja, det är därför du får berätta. Ja.
Och kan det stämma det han säger då? En nedtryckt och armarna på ryggen och krokben? Att han blir nedlagd på ett bra sätt upplever jag. Så ja, det kan mycket väl stämma. Mm. Och det här knät på huvudet, stämmer det också? Det får såga honom om, för det var ju i så fall min gruppchef som kom dit och tryckte knät. Ja, men du kanske jag har inte, jag känner inte till någonting om något knä i huvudet. Ja. Du kan ju varit på plats och sett också. Ja, då ja, men jag känner inte till någonting om något knä i huvudet. Berätta dina egna iakttagelser, ja. Det är jag frågar efter. Nej, men jag har inte sett något knä i huvudet. Men... Nej, och det fanns ett svar i det, så du behöver inte argumentera. Varsågod och fortsätt. Mm. Och då undrar jag sen då, vad händer i nästa skede för i din berättelse så att säga? Jag berättade att vi är där och beordrade dit för att kontrollera personer som min gruppchef har beslutat om som kan vara inblandade i ett våldsbrott, bråk vid någon restaurang på Sveavägen. Vi försöker fly, kämpar med våldsam motstånd, skriker väldigt mycket. Vilket jag tolkar och får till... Jag får en anledning att anta att han har någonting att dölja. Vad det gäller farliga föremål. Så att jag kör... Jag får egentligen ett individuell prövning så ska vi göra en... skyddsvisitation enligt polislagens 19 paragraf. Och kontrollera kläder. Om det finns något. Och då tänker jag farliga föremål efter... Grunden till att det skulle finnas något farligt föremål just. Du pratar om bråk. Fanns det någon uppgift att det fanns något farligt föremål på bråket? På Sveavägen? Det vet jag inte. Nej, jag vet inte. Jag har inte fått det. Nej. Fanns det någonting som tydde på att de hade något farligt föremål på sig? Ja, jag bedömer det som situationen är utifrån min erfarenhet med väldigt... farliga kriminella som försöker fly från platsen har vapen, knivar, farliga föremål, halsknivar, allt möjligt. Så i och med flyktbeteendet, våldsamma motståndet, skrikandet. Jag känner att i den här finns ett hot mot mig och omgivningen. Att jag vill göra skyddsvisitation. Och... hur gör du sen då när du gör, i vilken ordning ber du ta, kolla kläder och så? Kan du beskriva det mer noggrant, exakt hur det går, hur du gör? Munir ligger på marken, jag känner utanpå hans kläder. Jag tar upp honom, jag har kontroll över hans händer, han inte, har inte dem i fickorna. Där kan jag känna genom fickor, hittar inget. Sen? Sen ber jag honom ta ner byxorna och kalsongerna snabbt, tittar ner snabbt och sen är det upp med kalsongerna och byxor snabbt. Är det mot det här, om du beskriver var ni stod i det skedet, för det är väl inte på marken det här? Nej, vi står upp. Ja, och var står ni på Luntmakargatan? När vi står vid en entré till ett företag. Okej. Okay. Alldeles in till dörren och en liten hörna på några sen halvmeter kanske. En halv meter ifrån? Kanske. Finns det någon Nej, annan? Inte en halv meter ifrån. Alltså det är en liten hör, en liten in... Du har ju sett bilden. Det är, ja, en liten... det är inne i själva port. Ja. En liten smatt eller vad man ska säga. Okej. Okay. Står det någon bredvid? Kenny och Roger Silvander står där nästan axel i axel med oss. Mm. Och det har du kollat... Vad är det första du ber honom ta av sig? Liksom, eller vad gör du? För att kolla. Skor och så. Kan du beskriva mera? Ja, tar han av sig skorna så kollar jag dem i så fall. Jag känner att jag kommer inte ihåg att kolla skorna ens, men det gjorde jag väl det. Ja. Men det jag minns mycket väl så är det att jag kollar i alla fickor det på honom och att han drar ner byxorna och kalsongerna en väldigt kort stund. Väldigt kort stund. Och det här med han beskriver hoodie och t-shirt och... Jag tänker inte säga att Munir ljuger, men det finns ingen sanning i det här uttaget, så att han kanske minns det fel. Ingen sanning i det? Ingen sanning alls överhuvudtaget. Och jag hävdar också att vi har fyra poliser
Och Munir har två vänner, varav Kenny står precis bredvid. Den tiden det skulle ta att klä av sig så många kläder och ta på sig dem, det skulle nog Kenny ha märkt. Och sagt det i förhör. Hur lång tid tar det här ungefär? Vilket? Hela, när han står mot väggen och du gör den här sista kontrollen av farliga föremål. Den sista kontrollen med i kalsongerna, det är ett par sekunder. Ja. Och det här med byxor och så, hur... När du står i den här smatten, hur lång tid tar, uppskattar du att det tar? I den här lilla portingången. Som vi står där? Ja, och går igenom kläder. Hur lång tid tar det hela det där? Alltså, cool. När vi väl har, Munir har rest sig upp eller vi har hjälpt honom stå på benen så kolla jacka och fickor och sånt där. Det tar inte så många minuter. Ett par minuter. Sen hur länge vi står där kan jag inte uppge, för det ska ju kontrolleras ID och det på dem. För det är efterhand som vi kollar ID, vilket DDR och någon tillgör. Jag tycker att det här skiljer sig lite grann från vad du har sagt i förhör. Kommer du ihåg vad du har sagt i förhör? Om jag vet inte ungefär, och det är så här jag har sagt i förhör. Vad är det som skiljer sig? Ja, då ska jag ta... Se, och vad är det för typ av förhör? Det är bra att veta. Ja, det är dialogförhör. Ja, det... Utskrivet ja, i dialogform. Då vet vi, tack. Så att vi börjar på sidan 204-205. Det finns ett par frågor kring det här. Längst ner på sidan 204 så säger man, då är förundersökningsledaren, men ni har berättat att han fick ta av sig samtliga sina kläder. Även kalsongerna, att han fick sära på sina skinkor och han fick lyfta på sin pung. Stämmer det? Och då har du svarat, säger han det så gör det väl det. Och du sökte efter vapen, fortsätter det? Ja. Är det här någonting du känner igen? Vad det gäller lyfta på pungen och det så kan det stämma. Men att ta av sig alla kläderna, då har jag antingen förstått frågan på, för det finns ingen sanning i det. Det skulle jag, det har verkligen inte skett. Okej, så det var det du reagerade på, det här med lyfta det, pungen. För alla kläderna är i så fall frågan fel, eller dåligt ställd. Ja. För det har inte med att alla kläderna har varit om. Absolut inte. Så det är det här på sära på skinkorna som du säger, det har absolut inte hänt? Jag svarar ju i förhör där att det är ingenting jag har bett om. Mm. Det är ingenting jag har beordrat eller bett honom om. Står i förhör. Okej. Är det samma då om jag läser på sidan 211? Så är det biträdande förhörsledaren som frågar. Och då är jag på nedre delen av sidan 211. Då har biträdande förundersökningsledare sagt så här. Och det här med sära på skinkor och lyfta på pung. Då svarar du, ja det kommer jag inte ihåg. Men gjorde han det så bad jag väl det. Bara för att se om han har gömt någonting. Det går ju att gömma saker där. Och så säger förhörsledaren, du minns inte det men... Och då svarar ja, och sen är det någonting ohörbart. Biträdande förundersökningsledare, du kan ha gjort det. Och då svarar du, det man brukar göra det för det. Och, när man, och sen kommer man in på det här med gränsen mellan kroppsbesiktning och kroppsvisitation. Men din kommentar där, är det samma där att du inte har uppfattat det här med sära på skinkorna? Speciellt. Ja, alltså det är som jag säger, jag har inget minne att jag skulle ha beordrat det. Är det med pungen så kan det ha hänt? Ja, det kan ha hänt. Men jag har inte bättre. Och sen är det som jag hävdar återigen. Jag har tittat, jag har inte gjort en kroppsbesiktning. Jag har tittat ner efter farliga föremål i kalsongerna, i de kläderna han har på sig enligt PL19. Jag har inte sökt några farliga föremål i hans inre kroppsdelar. Och det fortsätter ju på sidan 212 och ställs fler frågor kring detta. För det är ju en väsentlig del av det hela så att säga. Och då står det ju, fortsätter den här förhörsledaren då och fråga. Och då går jag ungefär mitt på sidan 212 då. Då säger du så här ungefär mitt på. När man har frågat om gränsen mellan kroppsvisitation och kroppsbesiktning. Då säger du ja, paus. Det är klart att nu i det här fallet så var det egentligen bara att jag upp
som jag ville få fram till att bara öppna, liksom ta ner och sen se det inte ramla ut några grejer där. Och då svarar förhörsledaren, du vill inte svara på frågan eller? Nej, men bland annat vill inte gå in och svara exakt på detaljerna, för jag tycker att det blir, jag inte, hur kommer det så, säg då. Och så svarar du, jag tycker det skulle låta fel, men det är klart crime, att det blir kroppsbesiktning att titta för noggrant. Men i det fallet så här på platsen, fort ner med kalsongerna, ta isär bara, ramlade det ut någonting och det gjorde inte, det gick så fort och sedan fort på med grejerna. Det här, ta isär bara, reagerade jag på där. Som sagt, jag har inte förnekat att, ingenting jag minns, jag bad honom ta bort sina genitalier så jag såg ner i kalsongerna. Det har jag inte, varken, det har inte förnekat att jag har gjort. Så fortsätter biträdande förhörsledare, vad menar du med att dra isär? Nej, men man bara liksom särar på benen liksom och skinkorna så att det inte ramlar ut några grejer, har du svarat där. Mm. Och sen fortsätter det lite längre ner och svarar, jag kommer inte ihåg, jag tror inte han stod och drog isär skinkorna för sig själv, det gjorde han inte, men jag tittade ju bara bakifrån. Så har du svarat sen då. Det är så du kommer ihåg idag också, eller? Det sa han faktiskt här också. Ja, för avvikelse i de par tre sista är svårt att hitta. Ja, jag tänkte på det här med sära på benen, att man kan ju uppfatta det på olika sätt när man är så att säga utsatt för det. Att sära på benen kan ju vara att man uppfattar det som sära på skinkorna liksom. Ja, det inser jag. Varsågod och fortsätt. Jag tycker att det är liksom gränsdragningen här. Har du bett om honom sära på benen då? Nej. Det har du inte heller. Nej. Det var nog att man pratade för mycket om situationen i fråga under förhöret. Jag har inte bett honom sära på benen. Nej. Okej. Okay. Och han har inte fått böja sig fram eller någonting sånt? Absolut inte. Det har aldrig skett att jag har bett någon göra det. Är det normalt att ni gör någonting sånt här, så att säga, när ni gör kroppsvisitationer? Nej, det är... Oftast jobbar vi under rättegångsbalken, så att PL19 blir mer sällan, så att jag kan inte minnas att vi... Sist jag använde en PL19 egentligen. Det är inte så vanligt att ni tar PL19 eller vad då? Nej. Det är inte det. Och den här platsen då? Som du var på när du bad om det här. Vad tycker du själv om den? Valet av plats? Platsen är... En mörk, enskild plats där folktomt. Situationen är sådan med det tumultet, flyktsituationen, och göra att det finns en anledning att anta att det måste ske skyndsamt där och då. Och det är inte en allmän plats där folk... Alltså under den här stunden, att det är så mycket folk som tar del av det här. Eller ingen tar del av det mer än vi själva. Har du märkt om någon har gått förbi? Jag har inte märkt någon. Och det här att Kenny står bredvid och så? Ja, men Kenny... Ja, att han står bredvid medan hans kompis får dra ner byxor och kalsingar. Vad tänker du om det? Ja, det kan ju vara olämpligt om nu Kenny såg det. Pojkarnas reaktion då efter det här? Har du märkt någonting på hur de har reagerat? Ja. Grabbarna i sig överlag, allihopa är ju schyssta, bra grabbar. Jag har full förståelse för att de blir traumatiserade och rädda för den här situationen. Det har jag. I min situation, vår situation, så är det ju en annan situation där vi genom deras beteende upplever dem som personer som kan vara kriminella och vill fly. Det finns ingenting i de rekvisiten som jag nämnt, tumultet är det,
som visar att de är rädda, utan det är bara att de vill fly, skrika, göra våldsamt motstånd, ta sig från platsen. Det finns ingenting där som säger att de är rädda. Har de sagt förrän efteråt när situationen lugnar ner sig. Efteråt har de berättat att de... Vad har de berättat? Ja, men ni började gråta och han var ledsen. Ja. Han var den som gjorde det. Och det är för, jag har full förståelse. Jag har försökt trösta honom till och med. Ja. Vad trodde han skulle hända då, har han sagt? Ja, det är ju att de tror att de skulle bli rånade. Och någon av de andra pojkarna då, vad har de sagt att... Jag har inte haft så mycket med dem att göra. Jag och Roger skjutsade hem Kenny. Och det var mera Roger som pratade med honom då, för jag körde bilen. Och så vill jag veta vad du tycker gränsen går mellan en kroppsvisitation och kroppsbesiktning. När tycker du att du går över till kroppsbesiktning? Ja, det är när jag bara söker efter i kroppens håligheter och söker efter saker. I själva håligheterna? Ja. Titta på kroppen eller på något sätt? Jag har sökt och tittat i kläderna. Och vad det gäller hans genitalier där, så den höll han ju handen framför. Du bad ju honom lyfta, då har du väl tittat om det var någonting? Jag har inte tittat mer än ner i kalsongerna. Uppifrån och ner. Men bad du inte honom lyfta heller på genitalierna? Återigen, som sagt flera gånger nu. Det är möjligt att jag gjorde det. Ingenting som jag kan bekräfta eller dementera. Okay. Dokumentationen då över det här? Kan du beskriva hur den gick till? Nej. Jo, det kan jag. Roger skrev den. Roger gjorde dokumentationen. Det är ett protokoll som han har skrivit. Ja. Har du tittat på det? Nej. Inte mer än i förundersökningsprotokollet. Okay. Har du och de andra poliserna pratat om den här händelsen? Självklart. Ja. Inför förhör också, eller? Nej, det har vi inte gjort. Något särskilt, nej. Jag blev kallad sist. Jag visste bara att de hade blivit kallade till förhör före mig. När fick du reda på det, att de blev kallade till förhör? Det vet jag inte. Nej, jag kommer inte ihåg datum. Ja, jag har inga fler frågor. Tack så långt. Målsägande biträdet. Ja, varsågod. Hej Ulf, Maria heter jag. Jag har också någon fråga till dig. Vet du om det var någon annan av de här tre pojkarna som fick ta av sig sina kläder? Ja, ingen har gjort det, har jag ju läst i protokollet. Okay. Och när du gör den här PL19 som du beskriver det, på Monir, vad är det du har fokus på då? Farliga föremål. Ja. Har du fokus på Monir eller har du fokus på omgivningen? Mest. Okay. Kan det vara så att du har missat då att andra personer har gått förbi när du har fokus på Monir? Kan ha hänt, men vi har oftast en... Vi måste ha uppsikt för att vi jobbar och är förberedda för att det kan komma andra kriminella polare till dem bakifrån, så att vi har alltid ett öga bakom axeln. Okay. Men det kan ha hänt? Det är inget omöjligt. Okay. Men, tack, inga fler frågor. Tack, och för svaren, varsågod. Jag har några frågor. Vi ska ta det lite från början. Hur många är ni i gruppen? Fyra? Fyra stycken. Mm. Och ni ägnar er åt någonting annat från början? Ja, vi jobbar ju med spaning och tillslag. Sådana är vi. Ja, så ni ägnar er åt något annat, och då uppfattar jag att du hör det här över radion, att det är bråk på Sveavägen. Ja. Men det är ingen grej för dig då, för det är inte något som ni sysslar med? Delvis är det så, ja. Eftersom, och sen är det ju ändå patruller på väg dit, ja, och ett par bilar på väg dit. Så ja, det är det här vi hör på radion, att det är andra patrullbilar. Och sen hör, via radion, så hör Didier av sig. Ja. Då är de efter några personer, är det så du uppfattar, eller är det det han säger? Ja, de är i det området och har engagerat sig en del i. Är det där? Och ni, du får besked att ni ska komma dit? Ja. Och personer ska kontrolleras? Ja. Så då blir arbetsuppgiften, ni får direktiv om att ni ska åka? Ja. Och arbetsuppgiften blir att delta i att kontrollera de här personerna? Ja. Uppfattade du att de var på flykt? I och med att de har byggt upp någon form av misstanke att
de är på fel plats och fel beteenden. Så beordrar han ju dit och hjälpa till med den där kontrollen. Den platsen där ni parkerar bilen, det är liksom enligt IDS order så att ni ska komma liksom rätt framför de här då. Det är så det går till. Nej, inte. Han beordrar ingenting om någon plats, utan vi får ju var de är någonstans och vi följer dem. Crimecrime.se. Längs med tillbaka gatan och sen stannar vi till framför dem. Ja, men att ni vill komma framför helt enkelt så att de kommer emot det. Anna lite där. Vi alla här i rättssalen har ju sett de här grabbarna. De ser ju snälla ut. Unga killar, och du säger det själv också. Samtidigt så har du ju fått mycket frågor från åklagaren om beredskap och att du vill visitera dem, att de gör motstånd och att man söker efter vapen, att det kan finnas någonting som man döljer i sina kläder eller kalsonger. Så vad är din erfarenhet av unga personer och deras eventuella farlighet? Det vill jag hävda är ganska bred erfarenhet. Vi är ju en spanorganisation som hjälper till, som är beställningsorganisation. Vi hjälper till med mord och våldsbrott väldigt mycket i hela Stockholmsområdet från söder om Uppsala ner till Södertälje, kan man säga. Vi jobbar väldigt brett. Mm. Där grova brott anlitar oss för. Och det är väldigt unga personer. Och det är ju just nu väldigt medialt. Hur unga? Ja, ner till under 14-15 års ålder. Och då pratar vi om att inneha vapen. Och jag säger inte små vapen. Det är Kalashnikovs, sprängmedel, pansarskott har vi tagit. Och då är det tonårsålder vi pratar om. De kanske tänker, vad ska man ha för vapen i kalsongerna? Ja, men det finns ju också erfarenhet från det. Vad? Just om pistoler i kalsongerna. Andra, du pratar om någonting om halskedjor. Ja, det finns knivar på alla möjliga dolda sätt. I skärp, i bälten, som jag själv har varit med och tagit. Men sen har man varit med andra i situationer. Så att det finns massor med vapen att dölja. Är med att göra någon slags okulär besiktning, är det snälla killar eller inte? Är det något som funkar för dig? Hade de här grabbarna bara stannat och så hade vi börjat prata med dem. Då hade det blivit ett samtal, en ID-kontroll och kanske en PL-19. Men det har väl förstått att vilka de var och vad de gjorde där, att inte de hade med det bråk att göra. Mm. Men deras beteende nu så bygger misstanken på att de här kanske inte är helt schyssta genom att försöka fly. Och så. Och det säger du då, den här situationen som du beskriver som, eller ja, det kanske är min tolkning, tumultet, alltså när ni kommer fram. Din kollega är framme, jag uppfattar att han försöker hålla i dem. Och de försöker ta sig därifrån, det är så jag ska uppfatta det. Ja, han har ju först tre personer han försöker hålla kvar själv. Mm. Någon sekund. Mm. Innan jag kommer och jag upplever, och jag får ju tag i två killar. Munir, Theo. Mm. Och sen kommer Henrik och tar tag i Theo som försvinner ur, och jag fokuserar på Munir. Som jag uppfattar dig så är det först när ni är tre som det liksom är, ni har varsin och koncentrerar på, som det blir kontroll på läget. Ja. Då har det ju beskrivits här från andra sidan två olika saker skulle jag säga. Det ena är att du skulle ha knäat genom att liksom hoppa upp eller öja din fot eller liksom möjligen dra honom mot din knä eller liksom dela ut ett knä som i någon mening beskrivs som en spark. Hur vill du kommentera det? Det är ingen medveten handling med uppsåt att sparka eller knäa någon. Det är inte. Är det någon teknik som man kan använda? Nej, det är ett tumult där jag har två personer, en i varje hand, och försöker få kontroll på dem på något sätt. Mm. Och det här, som jag säger, här är några sekunder som hela det tumultet är innan alla tre ligger på backen. Det är ingen längre historia. Nej. Sen genomför du då den här, för det andra tänker jag att du har berättat att du genomför då en skyddsvisitation eller en PL-19. Ja. Finns det liksom rutiner för hur man gör det?
poliser gör ungefär på samma sätt. Ja, överlag så... Så är det väl ungefär så. Man kontrollerar det efter farliga föremål. Och sen i det här fallet så jag kan inte svara på hur vanligt det är överlag att man kontrollerar kalsongerna. Men det är ganska vanligt. Och det är väldigt många av mina kollegor som gör det titt som tätt. Och sen var de stödjer sig på för lagstiftning i de ärenden, det kan vi då svara. Du tittade där för att söka att han inte gömde något vapen? Svar jag. Han har ju beskrivit det som jag uppfattar det, att han har fått, alltså helt enkelt klä av sig palta för palta och vara naken. Ja, han har gjort det. Vilket är en hel osanning. Finns inte, det har inte skett överhuvudtaget. Är det ett sätt som är brukligt att man genomför visitationer utomhus genom att man får ta av sig kläderna på det sättet? Nej, det sättet har jag aldrig varit med om. Och det här är inte sant heller. Det har inte du gjort. Nej, absolut inte. Där och då, det här med vilka överväganden man kan göra, åklagaren var ju inne på det lite grann då. Vad finns det egentligen för alternativ om man ska genomföra en sån här visitation, vad ska jag säga, på något mindre integritetskränkande sätt då? Vad skulle det vara för alternativ? Det finns ju tillfällen när personer medgivet har kunnat kontrollerat in i en polisbil eller man går in på en restaurangtoalett. Men det, i det här fallet så tycker jag att det blir inte mindre integritetskränkande att gå in på en restaurang genom förbi folk. När man går in i ett sällskap in på toaletten och så vidare. Det blir snarare sämre. Och i det här fallet med tanke på det våldet som det våldsamma motståndet som vi utsattes för så var det där och då och situationen och den platsen var så pass enskild så att jag hade bestämt att det var inget fel på den plats. Som jag uppfattar dig så var det här ett misstag. De här killarna var ju inte misstänkta för något. Nej, det var de inte. Det uppkom en fråga. Jag ställde frågor till åklagaren om det innan. Att det skulle liksom ligga i något med vett och vilja och ta fel personer. Jag vill ändå att du vill om du vill kommentera det. I det här fallet så är vi beordrade av min gruppchef. Men normalt sett så jobbar vi med så kallad profilering. Där vi jobbar utifrån och söker felbeteende. Och grabbarna nu när de springer och håller på så Henrik och Didier hittar någonting som inte är riktigt vad de tycker det ska vara när folk går fort eller springer till bussen och tittar rakt fram eller håller. Alltså vi söker vad gör folk på en viss plats, ett visst tidpunkt, vilket beteende har folk. Vi jobbar med det här som spanare, då lär man sig lika väl som kriminella lär sig se att vi är dåliga poliser och bara lyser poliser om oss. Det är så kan det vara också. Så jobbar vi och i det här fallet utifrån det jag har hört efterhand, hur de ser på grabbarna utan att veta vilka de är och deras beteende, så skulle vi göra samma sak igen och kontrollera dem vilka det var. Det är så vi jobbar som. Här avslutningsvis då, det här att ni, eller jag ska inte säga ni för jag vet inte, vem bestämde att de skulle få skjuts hem? Vi har ju en förman i patrullen, men när vi väl förstår att Munir har bråttom hem och de har ju stressat för att komma hem. Vi vill vara schyssta och försöka och förklara för föräldrarna eftersom de är minderåriga eller underåriga. Vad som har hänt och förklara för föräldrarna. I något fall så är det någon förälder som ringer, har jag förstått. Men att vi följer med hem till föräldrarna och vårdnadshavarna och förklarar situationen. Ja, tack. Så långt. Då klagar han inget ytterligare. Nej. Nej. Det målsägandet beträdet. Tack. Igång i inspelningen. Åklagaren, varsågod. För det första vill jag veta hur ni var klädda. Om ni var klädda i uniform eller civila. Jag var civil.
Och om du berättar, för jag har förstått att det är den här händelsen på Sveavägen som du har förmedlat information. Mm, precis. Kan du berätta vad du har fått reda på och vad du har förmedlat? I samband med att det larmas ut ett jobb från polisens ledningscentral. Och i den tiden sitter jag tillsammans med en kollega. Primecrime.se. Jag tror att vi är på Odengatan då. Och då larmas det ut ett jobb om en pågående misshandel på Sveavägen. Jag tror att det var i höjd med Handelshögskolan på Sveavägen. Och jag och min kollega åker på Odengatan, men jag tror att vi är strax uppe mot Valhallavägen. Och börjar väl vika ner tillbaka mot den här brottsplatsen då, helt enkelt. Och i samband med det så pratar vi tillsammans, vi har ju flera patruller ute i den här aktuella arbetspasset. Då berättar vi för dem att vi är på väg mot ett arbete mot Sveavägen, den pågående misshandel. Och berättar då för den här andra patrullen då, vart vi är på väg. Och sen sköts ju den kommunikationen internt då, mellan alla våra spaningsbilar så att säga. Ni hörde inte på radion längre vad som pågick? Nej, alltså vi hörde ju delvis utav den utlarmningen i början. Sen blir det ju mest för min del, blir det mest fokus på, och när vi då ser de här killarna, jag vet inte när du vill att jag ska berätta om det. Eller? Jag tänker nog ställa frågor först, vad du har förmedlat till just... Okej. Alltså vi sitter ju två i den här bilen. Jag hoppar rätt fort ut på Birger Jarlsgatan när de här killarna börjar springa. Men det vi hinner förmedla är att det är en pågående misshandel. Det ska ha varit... En person på marken vill jag minnas, men det ska ha varit fyra stycken involverat på något sätt. Det är liksom det ursprungsärendet från polisens ledningscentral. Och sen får ni syn på de här grabbarna. Kan du berätta varför du blir intresserad av dem? Jo, men det för när vi kommer på, vet jag inte exakt vilken gata vi kommer ner på, Birjalsgatan, men då ser vi att det springer tre individer, tre killar, där en håller sig väldigt mycket för magtrakten. Samtliga upplever jag kolla bakåt, det är väldigt vaksamma och de springer. Och det är det här beteendet som gör att vi hajar till. Att de här killarna, antingen har de någonting med misshandeln att göra. Men det här beteendet som de uppvisar här och nu är så pass intressant att det här måste vi följa upp. Och se vad som händer helt enkelt. Och åtminstone prata med dem. Det är liksom grundtanken. Liksom. Och det förmedlar vi till våra kollegor då, Roger och Ulf också. Och när du säger prata till dem, hur har du uttryckt till Ulf? Vad skulle ske? Antingen som att den här personen som har någonting för magen, håller för magen, antingen döljer någonting eller är skadad och har ont. Det är liksom det är den uppfattningen vi får, eller jag får. Sen är det just det här flykten från någonting, kolla sig tillbaka, är uppenbart på något sätt nojiga i minne. Liksom, det är de signalerna som jag får till mig. Det du säger också, för jag vill ha reda på vad du säger till honom. Vad han får för information. Exakt vilka ord jag har sagt, det vet jag inte. Men jag vill minnas att man ändå förmedlar de här typen av ord för att de ska ha en bakgrund till varför de ska ens komma och hjälpa oss från början. Och vad ska ni ha hjälp med då? Vad säger du där? Ja, men åtminstone att de ska kontrolleras. Kontrolleras? Ja. Mm. Kan du beskriva sen vad som... görs på platsen, vad ni gör för att kontrollera dem, vad som händer, vad ser du? Jo, vi kommer ju, till att börja med så följer jag ju efter dem en längre sträcka, eller ja, en sträcka där i Vasastan. Tempot går ner och de börjar gå, och sen går de in på Luntmakargatan då, där allting kommer utspela sig. Och där kommer då Ulf och Roger i en polisbil och kör förbi dem. Och jag tror att vi till och med pratar om det taktiska upplägget där, att ja, de skulle köra förbi dem och komma från det ena hållet. Och jag skulle komma från bakifrån där jag redan var. Och sen sker det ju att Ulf och Roger kliver ut från polisbilen. Går mot killarna och jag kommer bakifrån. Och jag har en minnesbild av att jag tittar på Ulf. Och liksom pekar lite att men jag ska fokusera på personen som är närmast vägbanan. Som då är Theodor, va? Heter det. Att jag liksom ska, men jag ska fokusera på honom. Sen går jag går ju framåt samtidigt som att Ulf och Roger då bemöter de här killarna. Och
Jag tar handen på mitt polislägg, min vänster hand, och är på väg att sätta upp handen, tror jag, på Theodors axel, vill jag minnas. Och sen så blir det ju det här tumultet då som utspelar sig där på platsen. Så taktiskt upplägg? Ja. Vad går det ut på? Ja, men det går väl ut på att man ska kunna bemästra en situation så att inte de som man ska kontrollera dels ska kunna fly från platsen, vilket ja, det visar sig att de inte gör i det här skedet då. Men vi väljer att komma för angripare från två håll helt enkelt för att ja, ha ett överläge ifall det skulle behövas. Från de som ni ska ingripa mot, hur funkar det för dem? Är det ett överraskningsmoment eller? Ja, men det kan det säkert bli. I det här fallet så är min uppfattning är ju att det blir ett överraskningsmoment, att de blir rädda av den här situationen. Okay. Men i den bästa världen hade det ju bara blivit hej grabbar, tjena tjena från polisen, hur är läget? Och sen hade det inte blivit något mer, utan det är ju den här reaktionen som blir vårt agerande så att säga. Du säger att du håller på att ta upp brickan. Säger du någonting också? Jag vill minnas att jag har ett sätt när jag jobbar. Jag har polisbrickan i vänster ficka, beredd att ta upp den, och sen så är det nästan alltid hej hej, tjena tjena grabbar från polisen. Sen vet inte jag när i tid, om jag hinner säga det eller om det liksom, om jag ens hinner visa någon polisbricka. Jag har en minnesbild att jag har gjort det i alla fall. Kan du beskriva vad du ser för någonting? Vad händer sen då? Ja, men jag är ju fokus på Theodor. Men i och med att det blir den här rusningen framåt, eller man ska säga, så tappar jag ju kontroll på honom tämligen omgående. Allting sker ju väldigt fort. Och därefter så blir det då att Ulf får hantera den personen som är i mitten. Jag vet inte om det var du. Och Ulf behjälper mig då att hantera Theo, och han sätter upp benet då för att stoppa Theodor helt enkelt. Vilket då gör att... Just det här att han sätter upp benet också. Jag är ju delvis skymd utav Theodors kropp, i och med att han är ju framför mig. Men jag förstår ju ändå att det blir en kollision däremellan som gör att jag sen då kan ta tag i Theos axlar och sen sätta ner honom på rumpan på marken. Så du drar honom bakåt? Så här. Ja, och sätter ner honom på rumpan. Jag tror att vi till och med är i vägbanan då, och att Theodor håller i sin telefon väldigt krampaktigt. Det här presentationen, du har ju beskrivit, går det snabbt eller hur? Du säger att du är lite osäker på om du hinner säga. Ja, det går ju väldigt fort. Det tar, alltså det handlar om sekunder eller bråkdelar av sekunder egentligen. Roger Silvander, var är han i det här läget då? Ja, men i och med att de är tre personer så Roger är ju närmast fasaden. Ulf är i mitten och jag är närmast vägbanan. Vem är det som först kommer fram till de här pojkarna? Oj, ja, jag vet inte om det nästan är simultant. Jag vet faktiskt inte. Jag minns inte. Du minns inte? Nej, i och med att Roger och Ulf kom ju framifrån. Sen så var när de uppfattar dem kontra de uppfattar mig, det vet jag inte. Det är svårt att säga. Okej. Okay. I det fortsatta skedet då, vem är det som tar hand om vem? Jag tar hand om Theodor. Vi ganska fort så ställer vi oss upp och så går vi och ställer oss i en... Ja, det är inte en port, men det är någon form av entré där, om det är någon bakdörr till något... Någon kontorslokal eller om det är hotellet där eller vad det är. Mm. Ser du någonting av dem, var de andra är någonstans? Ja, jag ser ju i periferin att de är till vänster om mig. 10-20 meter. Om det är någon port eller något liknande där också, någon entré. Och vad ser du ske där då? Det är där jag inte ser någonting ske, det har jag sagt under förundersökningen också. Utan jag är ju fokus mest på Theodor, i och med att han är ja, men fortfarande, vad jag uppfattar, är rädd och har lite ont. Och är liksom chockad över det som har hänt. Så att det är mest fokus på Theodor där. Det här, har de uppfattat att det är polisen? Har du Ja, där och då har vi definitivt uppfattat det. Vilka har definitivt? Ja, Theodor. Vi har ju kunnat prata om det. Jag är ju den... Då när ni pratar, ja, men ja. Just när ni före det här benet som kommer upp, som du säger. Ja, men i och med att det handlar ju om en bråkdel av en sekund, och det får ju de svara på i sådana fall. Men det, vi har ju
i och med att det går så pass fort, och min minnesbild är ju att jag tar upp min legitimation och försöker identifiera mig. Sen om han hinner uppfatta det, för det är ju bara en person som skulle kunna identifiera eller uppfatta det, i och med att det är Theodor som jag söker kontakt med. Men det går ju väldigt, väldigt fort då. Nu tänker jag faktiskt ta, för du säger här att du, din uppfattning, din minnesbild är att du hinner plocka upp brickan så att säga. Ja, det är svårt, det är ett år sedan snart så att. Ja. Och sen är det i och med att jag jobbar utifrån ett rutinmässigt agerande. Att jag brukar ta upp min polisbricka. Men sen i det här skedet, när det går så fort, så jag vet inte hur snabbt det, ja, när det skedde liksom. För, och nu tänker jag faktiskt gå till din minnesbild då, eftersom den är vag, så är det på sidan 115, och det här är också ett dialogförhör den 12 april längst ner där, som jag tänkte bara säga så här. Det är det sista stycket där som är det. Och då säger du så här: ja, det tycker jag var, i och med att jag ändå lägger upp handen på axeln. Sedan är ju så här, vår vinst är överraskningsmomentet på ett sätt. Tjena grabbar, och sedan från polisen. Men då vi hinner ju inte det, för det går så fort. Deras reaktion på det är att det blir livrädda. Och nu var det tvåan vi hjälpte till att skjutsa hem. Han berättar också, ja, fortsätter det. Men här så, vi hinner inte det, säger du. Nej, ja, det har jag ju sagt i samband med förhöret då, men det är väl lite samma minnesbild vad jag har nu också. Att om jag nu hinner ta upp ett polislägg, men hinner han uppfatta det, i och med att reaktionen är ju att, som jag har förstått i efterhand när vi har pratat, är att Theodor tror att han ska bli rånad. Har han ens tagit in att det är en polis, ja, men då borde, har han tagit in det, då borde han ju inte tro att han blir rånad. Så att då har väl han inte uppfattat det. Sen liksom, det handlar ju om sekunder, eller alltså en bråkdel av en sekund där i sådana fall. Så att ja, det, jag kan inte mer förtydliga än vad jag redan har gjort. Så det går otroligt snabbt. Ja, det gör det. Och du ser inte vad som händer i den här rapporten sen med? Nej, det gör jag inte. Ja, jag tänker nog inte ställa så många fler frågor till dig då. Ja, tack. Tack så långt. Målsägande biträdet, någon fråga? Ja, tack. Hej Henrik, jag har någon till fråga till dig. Du beskriver ju här en kollision och att Theo får ett knä som du fattar i magen någonstans. Ja. Hur reagerade han på det? Det vart ju stopp i hela situationen, i och med att jag sen då kan ta tag i hans axlar, eller hans axlar, sätta ner honom på marken. Sen är det ju reaktionen efteråt är att han har ju ont. Han är chockad, jag tror att han till och med tappar luften. Men sen ganska fort så lugnar han ändå ner sig, vi kan prata och jag kan ringa och prata med hans mamma och så vidare. Men Issa, alltså det blir ju en kollision, så är det ju. I och med att det går så pass fort, killarna försöker ta sig framåt och där möts de av ett motstånd samtidigt som jag kommer bakifrån. Så att, ja, det är det jag kan säga. Och var det någon av de här killarna som du såg blev ledsen på något sätt? Ja, men Theodor var ju ledsen inledningsvis. Sen... om jag såg det själv och om jag hörde det i efterhand, att någon till hade varit ledsen också. Okej. Okay. Du kommer inte ihåg om det var att du såg eller hörde? Nej, jag kommer inte ihåg. Men din uppfattning är att någon till var ledsen? Och vad är det ni ska göra då när ni har separerat på dem? Ja, men utröna vad det är som har hänt. Varför är reaktionen som sådan att de vill dra från platsen? Och ja, sen genomförs det en skyddsvisitation på min kille, sen säkerställa identitet, för vi har ändå genomfört någon form av tvångsåtgärd mot dem. Och sen efter det så får jag ju klarhet i vad de har gjort på stan, när Theodor berättar för mig att de har varit och firat hans födelsedag med sina vänner och så vidare, och det finns en förklaring bakom deras beteende som vi har liksom, som är grunden till vårt agerande så att säga. Och i den här skyddsvisitationen, vad är det du gör då? Jag känner igenom hans fickor och får fram en ID-handling till slut. Okay. Inte en ID-handling, det var någon form av... ja, kommer inte ihåg, det var någon fotbollskort eller någon klubbtillhörighetskort där. Sen så han minns inte sitt personnummer nämligen. Okej. Okay. Och fick han ta av sig några kläder? Nej. Och om han hade fått ta av sig några kläder, vad är det man söker efter då? Ja, det beror väl på rättegångsbalken vad du tittar i där. Helt enkelt. Vad är din uppfattning?
i samband med förhöret så vill jag minnas att det, då kanske man kan leta efter annan typ av brott. Ja. Något speciellt brott du tänker på? Eventuellt narkotika. Okay. Eller annat vapenbrott eller liknande. Jag har inga fler frågor. Ja. Tack. Tack. Innan jag lämnar ordet till försvararen, för att annars kanske ni får komma igen. Det här du nämnde, Henrik, om att Ulf sätter upp benet. Mm. Berätta allt du minns om det, och du måste berätta det du minns om det. Jag har försökt förtydliga det här, men i samband med förhöret med utredarna, men det är ju den här kollisionen som jag har sagt. När jag gör min den här identifieringen då, som vi är lite oklara kring hur den är, då fokuserar ju Ulf inledningsvis på den personen som är i mitten, och jag har då tappat kontrollen över Theodor, och då ser jag att Ulf sätter upp ett knä, men hur jag ska precisera det liksom, det är ett knä som sen träffar Theodor i hans magtrakt någonstans, utifrån vad jag kan bedöma. Jag ser som sagt, jag är ju bakom Theodor helt enkelt. Du betecknar det som satte upp benet tidigare, tror jag. Hur är det? Ja, jag vet inte, jag ska inte ställa mig på att visa, men att man sätter upp ett knä helt enkelt. Det... Tack så långt. En sista sak som jag skjuter in. Det här med Munir och en visitation av honom. Vad såg du av det? Jag hängde inte med riktigt. Ingenting. I och med att jag står med Theo och hela det förloppet där, utan den enda gången vi går tillbaka, det är på slutet innan vi sen skjutsar hem de här killarna. Så att jag står egentligen med Theodor hela förloppet, förutom vid något enstaka tillfälle där jag går till min gruppchef och pratar med honom och berättar vad jag har fått fram ifrån Theodor. Är de långt borta eller är det en vägg? Nej, vi står ju som längs en husfasad. Sen vet inte jag exakt hur långt in de kan tänkas gå, om det är någon form av port eller något sånt där. Men i och med att jag står och har full fokus på Theodor, så är det liksom inte, jag tittar knappt åt det hållet. Det enda jag skulle kunna tänkas reagera på, det är om det fortsätter att vara, skulle vara någon form av stök och så vidare, men jag har ju som sagt full fokus på Theodor. Tack så mycket, nu är det försvararen, varsågod. Jag har egentligen inte så mycket faktiskt, men som jag begriper, du går bakom grabbarna. Ja, det stämmer. Och så kommer dina kollegor framför dem, och det är liksom den taktiska manövern. De ska överraskas av att det är poliser både bakom och framför, inte sant? Ja. Och så beskriver du ett, jag tror du använder ordet tumult. Mm. I vilket skede är det som det uppstår ett tumult enligt din uppfattning? Det är ju egentligen omedelbart, skulle jag säga. För att i samband med det här, när vi kommer fram mot från två håll, så blir det ju det här flyktbeteendet som gör att det här agerandet från våran sida sen gör att det blir en tumultartad situation där. För det blir ju inte, när jag väl har fått ner Theodor på marken och håller ner honom på hans axlar, så fortsätter det ju fortfarande att vara lite stökigt och ett tumult på marken där. Det är inte så att det lugnar ner sig omedelbart, utan det fortsätter och pågår en kortare stund i alla fall. Uppfattar jag det rätt om det är du som i alla fall, legitimation eller inte, eller hur nu exakt gick till, som startar upp uppmärksamheten bakifrån? Ja, det är min minnesbild att jag sätter igång det utifrån att jag vidrör och vidtalar Theodor. Det är vad jag kan minnas. Sen, i och med att jag har fokus mest på honom, sen vet inte jag exakt hur de andra två reagerar, om deras reaktion sker liksom simultant eller om den har skett strax innan, men det är ju verkligen, det handlar om bråkdelar av en sekund liksom. Men din konfrontation orsakar då en känsla av att de ska försöka fly? Ja, det är min uppfattning. Och då flyr de mer eller mindre rakt in i dina kollegor? Ja, de flyr framåt. Ja, däribland rakt in i Ulfs knä? Ja. Okej, då har jag inga ytterligare frågor. Tack. Åklagarna ytterligare. Ja, då tänkte jag faktiskt fråga dig. Du uttryckte så, taktiska upplägget. Pratar ni om det här också innan?
Det var ju det jag sa, jag minns inte hur radiokommunikationen var om vi bestämde det. Men det finns en kurs man kan gå, som vi alla har gått på vår sektion, där man i princip har ett uppställ kring det här, att man ska kunna komma från två håll. Just för att, så här, ja, men låt säga nu att vi skulle kontrollera någon annan person, en enstaka eller flera, så vill man ju inte att de ska kunna fly från en plats. För då blir det kanske att man måste springa efter dem och det blir ytterligare liksom farligheter där man inte kan kontrollera en situation. Och därför väljer vi ofta att göra sådana här typer av ageranden. Så det Sen är det väldigt olyckligt i det här fallet då, som utfallet har blivit. Men det är ändå en... Sen gör ni en skyddsvisitation och då beskriver du att man går igenom fickor. Ja, jag har känt igenom crimecrime.se. Ja. Är det skyddsvisitation för dig? Ja, bland annat. Bland annat? Ja, man kan känna upp längs byxorna och skrevet och så att man inte hittar några dåliga grejer. Ja. Och du känner det utanpå kläderna eller går igenom? Jag har känt igenom honom. Ja. Och sen så, vad var det för anledning? För det är farliga föremål som det dokumenteras om. Vad var anledningen till att ni trodde de hade farliga föremål? Det blir ju en del av hela det här agerandet från deras sida. Observationerna, inledningen. Och att när vi då uppfäller, när jag på platsen uppfattar att vi identifierat oss som poliser. Och den här reaktionen, det gör ju då att de här killarna har någonting att dölja. Och därför genomförs det då en visitation. Vi har ju ändå liksom brottat ner de här och separerat dem. Och sen, ja, rimligtvis bör vi söka då efter farliga föremål, exempelvis knivar. Och då kommer vi ju då till identifierat oss som poliser. Mm. Och det, jo, men det är där... Ja, men precis. Det är där det är svårt att säga hur han har uppfattat det, helt enkelt. Och min minnesbild är ju... Som sagt, legitimationen och handen på axeln. Sen var exakt när han förstår att vi är poliser. Det blir ju ett senare skede uppenbarligen. Och där har ni visat brickor i något sammanhang sen då? Jag tror jag till och med kan ha visat hela min bricka och säga hej, titta, det här är vi från polisen. Bara för att förtydliga ytterligare att han inte ska ha den här känslan av att han har blivit rånad. Sen vet inte jag när det har gjorts. Det får Theodor svara på i sådana fall, om det stämmer. Det är något så här svagt minnesbild som kommer fram nu, men det kanske inte ens stämmer. Och tumult på marken, sa du. Mm. Vad är det för tumult du hör? Ja, men det är att det fortsätter att skriks. Vi håller ju fast killarna ner mot marken. Jag håller ju till exempel fast Theodor ner mot marken. Gör han någon motstånd? Han håller krampaktigt i sin telefon som jag skriker åt honom flera gånger att släppa. För jag vet ju inte inledningsvis att det är en telefon. Han håller ju verkligen i den stenhårt. Så jag tror till och med sliter den i handen på honom och lägger den på marken. Och det som händer Ulf och Roger, det vet jag inte exakt där. Men det fortsätter ju att skrikas där också. Liksom att, skriks, det är det du uppfattar. Ja, det är det jag uppfattar. Ja. Och den här telefonen, hade han någon förklaring till varför han höll telefonen så? Ja, men det är ju det här som han sa där, att han trodde att han skulle bli rånad. Ja, jag har inga fler för det. Tack. Alla är nöjda. Stort tack, Henrik. Åklagaren, varsågod. Mm. Det var den 11 mars som de skulle fira, Theodor. Ja. Berätta lite grann vad du hade gett för instruktioner om när de skulle vara hemma och vad du gjorde för att kontrollera att de kommer. Det var ju på min idé också att de skulle äta middag. Att han skulle bjuda dem. Och jag hade ju helst velat att de skulle sitta på tåget 8 hem. Och jag tittade, jag har honom på att hitta med min iPhone. Så att jag 7:50 så tittar jag och då ser jag att de fortfarande är på restaurangen. För det hade de meddelat vilken restaurang de skulle vara på. Och då tänkte jag, det kan ju dra ut på tiden. Sen så tittar jag... Efter en liten stund, för jag hade också bett att de skulle försöka ta sig till Odenplan. Jag ville inte att de skulle åka hem från T-centralen. Och då såg jag på den här live-appen att de gick dit. Tänkte jag skönt, tittar igen efter 10 minuter. Och då är de typ på Luntmakargatan. Där omkring. Jag kan inte riktigt exakta klockslag, men ungefär. Jag väntar en liten stund. Tack, ursäkta jag avbryter. Åklagaren ställer frågor till dig. Vi kan stanna så långt nu. Sen har du ringt Theodor, vad jag förstår. Ja, jag ringde för jag tyckte att de stod kvar där lite för länge. Mm. Vad kommer fram i samtalet då med Theodor? Ja, han gråter ju. Och då, jag får ju puls. Vad är det som har hänt? Då säger han att
de står med poliser, att det har varit någonting på Sveavägen. Och jag får inte ut honom så mycket, men då får jag prata med, som jag nu vet heter Henrik. Men, och han försöker väl lugna ner mig lite grann. Och vad säger han då? Han säger att det har varit ett litet missförstånd och att de, men de håller på att reda ut det nu, att jag ska vara lugn, att jag ska inte vara orolig, att Theodor mår bra. Och sen får du tillbaka, eller Theodor får tillbaka telefonen. Okej. Okay. Och sen så har ni mött dem när de kommer hem sen, för poliserna skjutsar ju hem dem. Ja, och jag, de skjutsar hem Theodor och Monir i en bil till Tullinge. Och jag, vi bestämmer att jag ska åka och möta upp utanför Monirs mamma då. Mm. Och vad, när ni möter pojkarna, vad kommer, hur ser de ut då? Alltså, det, jag ser Monir kliver ut först, för han, jag kom lite några minuter innan. Han ler, men ett sån här, alltså han är ju så chockad. Han är väldigt skärrad. Jag går fram och ger honom en kram. Säger att det är ingen fara nu. Sen kliver Theodor ut på andra sidan. Och jag ser att han är ju skärrad också, men han är lite, så här, lite generat också, leende. Sen så drar de ju oss åt olika håll. Han som vi vet heter Didde tar Monir till Monirs mamma. Och jag och Henrik och Theodor står kvar vid bilen. Hur har Theodor mått efter händelsen? Kan du beskriva det? Alltså första dagen var han ju så skärrad, första kvällen. Och sen var det att det blev liksom lite skämtsamt ton hemma. För jag var nog kvar lite i polisens historia också. Försökte väl förklara för Theodor att de har en otrolig situation, att där misstag kan ske. Men sen, han sov inte, hade svårt att sova. Dagen efter hade vi massa folk hemma. Och sen på söndag morgon, då kraschade ju han. Sen hade han ju problem med att somna. Och den här kraschen då, berättade han vad? Då kom ju allting fram. Alltså det kom ju lite i taget. Och det var väl det vi hade väntat på kanske. Men då fick jag ju veta att han har kräkts jättemycket. Att han har ont i magen. Och vad det beror på. Om det beror på att han hade fått den här. Och då kom det ju också fram att det var ju en spark. Att det inte bara var en liten puff. Och, hade de sagt putt eller? En liten... Jag tror att han uttryckte sig ungefär att jag, Theodor, här fick en liten smäll i magen. Och vem är han i det? Henrik. Okay. Ja. Det var ju han jag stod och pratade med. Mm. Okej. Okay. Och vad, han kräktes, berättade han. Ja, eller han hade kräkts flera gånger. Både fredag kväll, under lördagen och sen på söndagen morgon också. Och det var ju då sen vi bestämde att vi ska nog åka och titta så att ingenting har blivit paj i magen. Mm. Och vad var anledningen till att ni åkte in då? Det var just att... Min bästis är läkare. Hon tyckte vi skulle kontrollera att inga mjukdelar hade... Att det hade blivit någon liten blödning. Att det var därför han kräktes. Ja. Och sen har vi ju patientjournalen som säger vad som hänt. Och i övrigt då, hur har Theodor mått efter händelsen? Nej, men första veckan, han var ju skakis liksom. Det var han ju, men de fick ju ett otroligt bra stöd i skolan. De fick ju träffa en polis första måndagen efter. Okay. Som jag tycker att de fick väldigt, väldigt bra stöd. Men nu, jag vet att han hade problem, han kunde inte somna. På ett bra tag, om det är en vecka eller två, det vet inte jag. Jag kommer inte ihåg. Fick du reda på någonting vad som hade hänt de andra två pojkarna, Kenny och Meny? Ja, på söndagen fick jag veta. Vad kom fram då och hur? Vad var det handlade om? Ja, för det här har ju, enligt Theodor, det har ju inte han sett, för han stod ju en bit ifrån. Men han berättade att Monir och Kenny hade berättat att de hade först suttit på Monirs huvud och sen att de hade tvingat honom att ta av sig alla kläder och att han fick lyfta på sitt könsorgan och sära på skinkorna. Okej. Okay. Ja. Är det någonting mer du vill berätta om händelsen? Sådär som du... Nej, tack.
en, ja, inte under ed. Nej. Ytterligare frågor från frågor i så fall från åklagaren. Mm. Nej, jag har inga fler frågor i så fall. Tack så långt. Då kommer du på något ytterligare, åklagaren, säger du till. Men nu målsägande biträdet om det finns någon fråga. Ja, tack. Hej. Du berättade här att du hörde att Theodor grät i telefonen. Ja. När de ringde. Har du någon uppgift om det var någon mer som grät i samband med den här händelsen? Nej, när han sen får tillbaka telefonen efter jag har fått prata med vad jag vet idag i Henrik. Som skulle lugna mig lite där. Då hör jag Monir prata med någon, för då säger en polis, det är det enda jag hör. Jag hör ju att också, han låter ju också skärrad, men jag tror inte att han grät där. Mm. Men då säger han, den här andra polisen som jag inte vet vem det är, att vi skjutsar hem er. Och att Monir då säger, men vi bor ju ända ute i Tullinge. Mm. Ja, men det gör ingenting, vi skjutsar hem er. Har Monir sagt till dig efteråt om han har gråtit? Ja, jag tror att han, eller som jag vill minnas, men nu blir jag osäker. Men jag kan inte svara på det, men jag tror det. Men det är ett år sedan liksom. Ja. Och i och med att du inte minns det så skulle jag vilja läsa upp vad du har sagt i förhör. Och det är ett förhör som hölls med dig den 6 april förra året. Minns du bättre då? Ja, det gjorde jag. Då var det ju färskt. Och då är det på sida 94 som är rättens tillåtelse. Så det är stycke 3. Och då andra raden nerifrån, då beskriver du det här som du redan har sagt. Att Monir ser dock skärrad ut när ni möts. Och du ger honom en kram. Och sen står det, då sa Monir, vet du vad Martina? Jag bara grät och grät. Uh-huh. Minns du det? Nu när du säger det så minns jag det. Men jag var också liksom chockad och... Jag är faktiskt jättenervös nu också. Jag förstår. Jag har inga fler frågor. Tack. Tack. Och sen var det försvarens tur. Varsågod. Inga frågor, tack. Nej. Åklagaren något ytterligare? Nej. Nej. Då stäng. Varsågod. Den 11 mars så kom pojkarna hem. Kan du berätta när de skulle vara hemma? Om du hade gett några instruktioner om vad som hände när de kom hem. Vad du fick reda på. Ja. Jag sa till Monir att han ska vara hemma senast 9:30 på kvällen. Han får inte vara ute. Han brukar inte vara ute länge. Och jag var med dem innan restaurangen så att de vet inte vad ska de ta vägen. De vet inte vilken restaurang som ska till. Och vi håller med sms. Att skicka namnet på restaurangen och sådär. Till sist vi kom ut att han ska till Mardarin i Sveavägen. Och innan klockan 9:30 innan det skickade jag sms. Vart är du? Som jag brukar alltid göra. Vi är på väg. Att jag vill inte att han ska vara sent. Men eftersom hans kompis som fyller år och mamma bjuder på middag. Sen klockan 9:30 tror jag att då knacka för att han hade en nyckel. Mm. Men hörde någon som knackade på dörren. Så jag gick och det när det var Monir och en man som stod där. Det vet inte heller från början vad är det, men sen såg jag också Martina, Tios mamma som står också utanför men lite längre inte nära dörren. Jag blev tvärd med polisen, okej. Okay. Hade det hänt någonting? För att vi brukar inte få besök av polisen hemma. Jag blev lite orolig. Ja, men det är ingenting som hänt, sa en polis. Hade en man. Men jag tittade på Monir, han är skacklig. Han var lite, jag har inte gjort någonting, sa han till mig. Jag har inte gjort någonting, okej, okay, ja. Så jag sa, men du hade en nyckel, varför du öppnade inte med din nyckel? Ja, men jag tappade, jag vet inte. Då sa mannen som följer med Monir. Vi ska åka och kolla. Där stället fanns killarna. Om han har tappat där. Jag vet inte heller vad som har hänt. Ingenting. Tack så mycket. Förlåt, jag avbryter dig. Vittnet behöver hjälp. Ja, jag tänkte. Hur var Monir när han kom hem? Vad berättade han hade hänt? Först han var skacklig. Han skackar mycket. Men
Han berättar inte direkt bara han ska klida ut, för det är polisen som följer med honom och så. Jag satt i vardagsrum och tittade på en film. Jag sa mig gå och duscha. Ja, jag har huvudvärk. Jag sa att jag tar vid någonting. Så jag gick och duscha. Men han var surt rädd och skakligt mycket. Då dag efter som jag vet om händelsen, så han började berätta att jag har ont här. Det så här hände, så att vi fick stryk och vi fick klä av med kläder helt nacken på gatan. Och vad som här, hade ni gjort någonting? Nej, ni bara, vi var lite efter adressen och någon av dem som hade GPS eller som han ska hitta tunnelbanan eller pendeltåg, för att vi bor i Billinga, det är ett pendeltåg alltså. Och de vet inte heller var ligger den, så de gick snödigt och de fick det. Jag tänkte det här med att ta av kläder. Vilka kläder fick han ta av sig, berättade han det? Allt. Allt? Han sa, mamma, jag stod på gatan. Okej. Okay. Sa han om det fanns andra personer i närheten? Han sa, folk titta på mig. Gå omkring och titta på mig. Har han sagt någonting om var de här personerna befann sig som var i närheten? Alltså, jag menar... De här som hade tittat på honom, har han sagt någonting om var de har stått någonstans? På vilket avstånd de har varit? Vilka personer? Jag förstår inte vad du menar. Alltså. Ah, du sa att de tittade på mig. Vilka... Han sa bara att de tittade på mig. Alltså folk som går omkring och tittar på mig. Jag var helt naken. Jag sa helt naken. Han sa helt naken. Okay. De tittade på... Ja. Sa han någonting mer än att han var helt naken? Om vad som hade hänt med... Han sa jag såg... Han berättade om allt händelse nästan. Alltså han såg, jag såg så här. Jag var på, de tryck på mitt huvud på marken. Jag hade AirPod. Det gör jätteont. Jag frågade bara vad som har hänt, vad är det? Så de visste inte heller, det var polisen från början. Okay. Och sen jag såg Tio fick sparken i magen. Okay. Och det han berättat dagen efter? Dag efter, han ville inte. Ja. För att jag sa, skicka honom direkt att duscha och tog Alvidon sen sova. Och att han skakar hela tiden. Hur har han mått senare då? Har blivit bättre, eller du sa att han skakade då, men hur har han mått efter händelsen? Har han åkt in till stan som vanligt? Nej, vi tog, jag och mina barn, vi åkte. Jag sa, jag ringde till min andra son och till, jag har två söner. Jag sa, jag berättade händelsen, så vi måste ut med Munir, att han ska inte vara bara i rummet, låst i rummet. Han var bara i rummet. Jag satt inne. Okej, så han gick inte ut efter den här? Nej, men jag sa till, jag tog honom och min andra söner ute på restaurang att vi ska äta lunch, att han kan vara lite, han känner sig inte, han mår dåligt, han mår bättre. Mm. Har ni gjort någonting för att han ska få hjälp med att må bättre? Ja, men det är det som jag sa att vi ska gå äta restaurang. Ja, jag tänkte på om ni har ordnat terapi eller något. Jo, sen det kommer. Okej. Okay. Har ni varit i sjukhus eller något sånt där? Nej, jag frågade om han säger att han har ont i örat. Vill du? Han vill inte. Men han har sökt, vi fick från vår kyrkabyggen en psykokurator, inte någonting. Ja, en kurator. Ja, en kurator. Så att han, eller psykolog. Ja, psykolog. Okej. Okay. Mm. Ja, är det någonting mer sådär om hur han har mått som du kan berätta? Har han sagt någonting om han fick lyfta könsorgan eller så? Har du någon minnesbild av det? Att han har sagt det, men han sagt då han har, för att han är en blyg kille. Ja. Han säger mig inte så här rakt. Du vet vad hon gjorde så här. Du vad de har gjort så här. Okay. Har han sagt någonting om de tittade i baken på honom? Ja. Fast åklagaren, detta är ju ett huvudförhör. Mm. Du måste ställa frågorna öppnare. Ja, ursäkta. Så, så det,
Det måste man. Jag fråga om det var någonting mer, men det är inte så lätt att... Nej, det går att närma sig. Försök igen. Ja. När han tog av sig kläderna, har han sagt någonting om vad som hände efter? Så att säga, han fick ta av sig kläderna. Har han fått göra någonting mer än bara ta av sig kläder? Han böjer och de tittar på... Och de tittar på... Du får säga ordet. Ja, de tittar på hans... Jag vill inte säga. Ja, men du måste säga här. Du sitter och vittnar. Alltså, de tittar på hans rumpa, alltså hålet, och de lyfter på hans testi. Alltså... Primecrime.se. Okej. Det har han berättat om själv? Ja. Var det också dagen efter som han berättade det? Ja. Ja, nej, jag har inga fler frågor då. Tack så långt. Målsägande beträdet, någon fråga? Tack, hej Naime. Jag förstår att det är jobbigt att sitta här och berätta. Jag hoppas att det går bra att jag ställer några fler frågor till dig. Jag undrar lite om han sa någonting till dig, Monir, om hur han mådde. Han brukar inte prata så mycket. Han är alltid i sitt rum. Han mådde lite dåligt och sådär, men man ser på honom när han är i rummet. Så han mår inte bra och sådär. Han går inte utifrån rummet. Så hans rum alltså. Men det var, han sa det var okej, jag fick stryk. Jag fick ordentligt stryk. Men den där som jag blir bara lite sådär att de har, varför bara det enda jag som jag blir, jag tar av mina kläder. Bara jag som fick jag ta av kläderna. Mm, det är det som gör ont alltså. Det är enda person som kan ta, det är tre personer som var alltså gripit, eller, men enda person som fick ta av kläder och all den där, det bara går ner. Mm. Jag vill veta bara varför, det är bara han. Och jag förstår på det att du har märkt lite skillnader på Monir efter händelsen som du har beskrivit. Hur länge uppfattar du att han, att de här förändringarna var? Jag förstår inte. Hur länge uppfattar du att han mådde dåligt efter händelsen? Han visar inte så mycket. Även om han är ledsen, han ser ut att han smajar glad och sådär, men han är ledsen. Alltså, han visar inte när han är ledsen eller sprider alltid glädje, även om han är ledsen. Kommer du ihåg hur länge han gick till den här psykologen? Jag var med honom första gång. Jag tror tre gånger. Mm. Det är fyra gånger. Jag tror tre gånger. Ja. Minns du under hur många veckors tid? Jag kommer inte ihåg, men jag har... Jag förstår. Och sen berättade att Theodor hade fått en spark. Monir berättade det för dig. Din uppfattning var det om han hade sett det själv eller hade han hört om det efteråt? Han satt när jag la huvudet på marken, då jag tittade och såg, Theodor på marken. Jag vet inte hur jag ska beskriva, men... Mm. Men minns du om han har sagt till dig att han har sett sparken? Ja, han sa det att han har sett sparken, tror jag, ja. Jag stannar där. Tack. Tack så långt. Nu är det försvarsadvokatens tur som du var här. Varsågod. Ja, tack så mycket. Berätta om sparken, hur det gick till och vad han har berättat. Hur gick sparken till? Och... Till Monir eller till... Alltså sparken som fick Monir eller fick andra eller... Är det fler som har fått sparkar så... Nej, alltså... Monir då, hur
berättade... Jag ska berätta om Munir. Nej, jag berättade om vad din son berättade om vad han såg om Spark och hur han menar att det gick till. Munir sa att han fick... Alltså, när han fick alltså, någon som, någonting som... Han var inlagd på marken, huvud, knä på mannen, på hans huvud. Han hade iPod. Ja. Och sen säger vad vi har gjort, vad vi har gjort, vad vi har gjort. De visste inte heller, det var att polisen först. Och sen när han vidde så här, han såg, heter Tio, fick sparken och han är inne på marken. Okej, okay, så han sparkar, menar du att polisen sparkar Tio när han ligger på marken? Ja. Då har jag inga fler frågor. Då har jag inga fler frågor. Vad åklagaren det är? Nej, jag har inga fler frågor kring det. Och målsägandebiträdet var nöjt? Ja. Kör vi. Åklagaren, varsågod. Ja. Den 11 mars så kommer Kenny hem. Kan du berätta vad som händer när han kommer hem? Vad han säger har hänt och vad poliserna säger? Ja, han kom hem ganska sent på kvällen och så var det två poliser som öppnade dörren och sa att jag skulle inte... var rädd så att säga det var att de var från polisen, så stod han lite mer bakom dem och de berättade om situationen, att de hade ingripet och att de hade liksom, han var på stan och de berättade som att det var ett normalt ingripande helt enkelt och att de började skjutsa hem honom och Kenny sa väl inte så mycket mer än att han berättade att det var, han kände sig väl okej behandlad så att säga just då, men sen efter det, när vi kom in, så pratade vi om det under kvällen, så att säga, under natten kan man säga. Men det kanske samma natt? Ja, precis. Ja. Vad sa han då? Hade hänt? Då berättade han ju om att han hade sett, att han hade blivit nedtryckt på, med ett knä i ryggen. På hans, han hade datorn i sin ryggsäck. Och att han hade sett, liksom i sitt sidoseende, sett andra händelser då han hade sett. De andra grabbarna berättade han. Han var ganska, jag upplevde som ganska skärrad över situationen. Så att man får ha det i beaktande också. Men sen så på morgonen fortsatte han att berätta. Och det var liksom samma inriktning. Ja, och det här, vad hade han sett på sidorna när han... Han hade sett att Tio, hade han sett att de hade liksom hanterat ganska tufft. Och sen hade han sett Monir också, som jag förstod det som. Att han hade ju sett att de klädde av honom och sådär. Så berättade han i alla fall. Sa han hur mycket de hade fått klä av honom? Hur många kläder? Nej, det sa han inte. Okej. Okay. Du har sagt, och då läser jag längst ner på sidan 91 när det gäller det här då. Fast innan dess, förlåt, jag avbryter. Poängen här nu med, tror jag, med åklagarens frågor. Vad berättar Kenny för dig? Inte liksom din sammanfattning, utan vad minns du om vad Kenny har berättat för dig? Dels vi... Eller där tar åklagaren över. Varsågod. Om Munir, om du beskriver exakt vad han sa om Munir hade varit. Han sa att de hade liksom... Han uttryckte som näckat honom, klätt av honom. Sen så specificerar han inte hur mycket, om det var helt eller delvis. Så det sa han liksom inte. Okay. Jag frågade liksom, stämmer det här? Och då han verifierade så att säga. Sen hade han sett i sitt, det har han sett i sitt periferiseende så att säga. Så det, jag ifrågasatte väl lite grann hur kunde han se det så att säga, när han själv var nedtryckt på marken. Men det skedde ju... När han var nedtryckt som han... Ja, så uppfattar jag det som. Okej. Okay. Vad hade Theo då? Berättade han någonting om Theo? Ja, han berättade väl om att de hade varit ganska tuffa med honom, hårdhänta så att säga. Det hade han också sett i sitt... Och där hårdhänta, vad var det för någonting då? Ja, alltså lagt armar på ryggen och liksom tryckt ned och sådär, ungefär som de gjorde med honom, med Kenny. Men Kenny själv var ganska, gick ner ganska lätt, vad jag förstod. Var det någonting mer de sa, mer än nedtryck på marken? Nej, inte vad jag minns. I alla fall.
Då tänker jag läsa upp eftersom minnesbilden inte finns. Varsågod. Mm. Och då börjar jag på sidan 91 längst ner. Och det här är ju då ett telefonförhör som är inspelat. Ja. Ljudbild, men det är sammanfattat här. Ja. Här då. Och då står det sista raden där Kenny hade berättat att det hade gått ganska tufft till. Och det har du ju sagt nu. Mm. Med de andra grabbarna. Speciellt Munir som hade blivit visiterad in på bara kroppen. Ja. Så. Ja. När jag säger det här nu då. Är det någonting som dyker upp? Ja, då, jag kommer ihåg att han berättade det. Det är bara att det har gått så pass lång tid så är det svårt att komma ihåg det i detalj så att säga. Primecrime.se. Är det någonting som du kommer ihåg då när jag läser upp det? Att det har sagts? Ja, jag kommer ihåg att han har berättat det. Okay. Annars hade jag inte sagt det i telefonförhöret så att säga. För det var ju ganska nära själva händelsen. Ja, det här är den 5 april som förhöret var. Och sen om man går över då på nästa sida, det här med Theo. Mm. Så står det i andra stycket där. Stefan berättar att Kenny berättat att Theo fick ett knä eller en spark i magen som gjorde att han fick ont. Mm. Jo, han berättade att han fick ont. Jag fick berättat av Kenny sen att han fick uppsöka sjukhus dagen efter. I princip då, eller om det var samma dag. Jag kommer inte, det måste vara dagen efter. Ja. Så det berättade Kenny för mig då. Så att det kommer jag inte ihåg om man berättade på natten, men förmodligen var det på dagen, på framåt morgonkanten, för han pratade ganska länge. Vi pratade ganska länge om själva händelsen. Det var ju traumatiskt för honom också. Jag tänker just, har han sagt någonting mer kring situationen när han får det här knät eller sparken då? Har han berättat mer om det? Inte som jag minns, att säga, hur det är fysiskt, om du tänker hur det gick till. Eller... Ja, precis. Minns jag tyvärr inte hur han sa det. Men... Jag har gett två alternativ här i det här förhöret. Kenny hade sett det i ögonvrån eller om han hade sett det redan innan han kom ner på marken. Mm. Du kommer inte ihåg någonting mer när jag läser upp det kring... Tänka efter. Om jag minns det rätt så sa han att han liksom att det här skedde i samma förlopp så att säga. Han blev nedtryckt på marken och då grep de andra poliserna grep in samtidigt så att han har sett det så att säga i sett det från sin perspektiv när han var på väg ner antingen när han var på väg ner i marken själv eller när han låg på backen. Okej. Okay. Nej, jag har inga fler frågor då. Tack. Målsägandebiträdet, någon fråga? Advokaten, försvararen. Jag har någon fråga. Ja. Du, berättade han för dig om varför det här hade hänt? Ja, han berättade att de hade varit, om man tar det långa förloppet, de var på middag. För, det vet vi. Det vet jag. Om han sa till dig något skäl till varför polisen hade agerat. Han sa att de hade sprungit omkring för att de skulle till tunnelbanan eller pendeltåget. Att de hade sprungit lite grann för att hinna till om det var Odenplan eller Fridensplan. Jag tror Odenplan. Mm. Och då hade poliserna stoppat dem. Och utan att vara jättetydliga med att de var poliser, förstod det som. Okay. Jag hade fått det berättat så. Okay. Så berättade han om vad de själva gjorde när polisen stoppade dem. Gjorde de något motstånd eller... Han berättade att han var väldigt, jag kan bara svara för honom själv då, han var ganska samarbetsvillig och la sig ner på marken och fick han se polisbrickan också i samma veva så att säga, samma händelseförlopp. Berättade han någonting om hans kamrater, bara vad de gjorde då? Nej, det tror jag att det var likadant där så att säga, jag kan tänka mig att han sa inget specifikt för att han hade väl att göra med sin egen händelse så att säga. Förlåt. Vad trodde de? Vad trodde de då om han har berättat det för dig? Att skälet till att de här männen då får jag säga approcherade dem på gatan. Berätta någonting om det? Vad de tänkte eller trodde? Ja, han berättade väl om att
Du tänker på de andra grabbarna. Ja, det var han. Jag tänker på din grabb, vad han berättade för dig. Han berättade att han trodde att det berodde på att de sprang. Att okay. Det var misstänksamt. Och att det var förstått det som, så hade det varit något i polisingripande i närheten också. Men de tänkte inte på något annat. Avsnittet presenteras i samarbete med stoppade dem advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Visade blickan, så jag okay. Visade legitimation. Jag är nöjd så, tack. Tack. Åklagaren har tydligen. Nej. Målsägande beträdet nöjd också. Ja. Stort tack.